Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Välkomna till en trevlig podd här idag i studion. Så att vi har lite annat. Vi fick inte köra via digitalt enligt vår vän Johan Kihlberg som är här. Och Ulf Florens är ju van med digitala möten. Men han har anpassat sig efter Kihlberg den här gången. Han ville vara på plats. Så vi får väl se hur det här blir. Men det är så tråkigt att sitta och prata med skärm. Är inte det trevligare? Det här är ju alla... Men framtiden är att du ska sitta och prata. Jag köper inte det. Då har väl du sett på alla dina filmer, du som är filmfantast. Ja, men jag köper det. Ja, det går bra vilket som. Men nu är det här. Nu är det här. Så att vi har ett, och temat, det ska väl egentligen vara ursprunget från den här. Det här äger väl alla. Eller hur, Silver? Det har väl sålt slut. Fast det. Ja, jag har inga kvar förutom... Har förlaget nu? Det tror jag inte. Nej, så den är väl slutsåld. Och hur många gånger släppte ni den? För det har ju olika... Två släpp. Första sålde ju slut på 3 veckor tror jag. Fick de paniktrycka en extra upplaga. Hur många har ni tryckt? Vågar du säga det? Jag vet faktiskt inte. Du vet inte? Nej. 2000? Nej, mer. Tror du att det är mer? Ja, det är det ju. Men du vet, det är ett bokförlag. Det är skivbolag. Det är inga som vill säga. Nej, men du kan aldrig lita. Det är som med vårt skivbolag. Hur många har du tryckt? 10 000? Okej. Och så trycker de 40 000. Vem ska ha koll på det? Ingen. Då får man inga pengar. Hur med royalties och sånt där? Det låter ju... Ja, men jag får royalties från den där fortfarande. Får du det? Ja. Det är ju trevligt. Så att idén är från den här boken. Och det är på grund av att jag tyckte att det var lite för lite historier om Kihlbergs resor och dina grejer. Jag tyckte det var mer en glassig coffee table-bok. Men det är bäst of det där. Ja, det var bäst. No, skulle vi ta med allt så hade det ju blivit... Här hade det varit första boken av en volymserie på 10 böcker. Ja, det hade ju varit häftigt. Det finns ju 10 000-tals mer bilder som är opublicerade. Det finns lika många historier typ. Så att det här är ju liksom ett utdrag. Sen är ju den här boken lite unik eftersom det har getts ut många väldigt bra Kiss-böcker. Men det här är den enda på engelska. Det här Jag vet att det kommer ganska många böcker på engelska. Jag pratar om svenska författare som har skrivit svenska böcker och du menar. Nej, men det var mitt krav när förlaget... Det här var det andra förlaget som hörde av sig till mig. Jag hade ingen plan på just en bok överhuvudtaget. Så det här var andra förlaget som hörde av sig. Och de var de första som gick med på vad mina krav, om man säger. Se så mycket förskott. Den ska bara ges ut på engelska och den ska släppas i hela världen. Så att det inte varit en liten svensk Sverige-produkt. Men har den sålts via olika bokförlag i olika länder, eller hur? Ja, den är distribueras av olika förlag. I hela världen. Men nu lämnar vi boken här. Ja, det hoppas jag. Så att den... Om tur så kan man hitta den. Det släpptes den. Jag vet inte. Jag är dålig på sånt där. 7 år sedan kanske? Eller? Så pass. 2018, 2017. Jag var på Trollhättan Rock City, jag tror det var 2018. Och då Vad dömer ni? Och då var det nytt. Var det numrerat extra där? Ja. Är det extra bra? Nej, det har väl duktigt. Jag har inte skrivit någonting här. Borde stå releasedatum. Kolla, signerat foto, affisch från Eriksdalshallen. Nej, det har ni missat. Nej, inte jag. Står ingenting. Jo, här borta. Här ska vi se. 2017. Alla det säger. Ja. Det är länge sedan. Det är ett antal år sedan. Kul att se en numrerad. De första 500 fick ju affisch och signerat kort. En av de första som beställde var Gene Simmons. Det är trevligt. Ja, böcker. 2 böcker beställda. Och jag tänkte, varför 2 så? Ett arkivex och ett klippex. Nej, jag tänkte en till han själv och en till hans advokat förmodligen. Och så resonerar jag. Men jag har hört historier om andra författares Kiss-böcker där han har sagt, får jag en bok, tack. Mm. Har ni fått betalt i Gene Simmons också?
Av Gmail? Nej. Nej. Eller han köpte ju, han förbeställde ju. Ja, men har han betalt? Det är klart han har. Han gick in och beställde på nätet som alla andra. Det är ju fantastiskt. Ja, underbart. Varför skulle de ha fått betalt utav JC? Nej, men tänkte du det? Det finns andra författare som har gett sina böcker till Gene Simmons. Då har Gene Simmons inte köpt dem, utan han har fått dem. Eller täckt till sig. Jo, men det är ju vanliga. Men han var ju så på att han kunde inte hålla sig. Men ska vi bjuda in Ulf Lorenzi i samtal som har varit tyst? Jag har ju inte jättemycket med den här boken att göra, även om jag vid sidan om har varit med på en del händelser som säkert har varit beskrivna. Jag har inte läst boken. I'm sorry, Johan. Jag har inte läst. Se där. Har du inte gjort det? Så, men det här är ju en period där vi har umgåtts och gjort en del resor tillsammans. Sen var inte Johan med på alla resor som jag har gjort med Vasse, som säkert är med i den här. Så att det är lite grann, ja, vissa grejer så känner jag ju till. Du var med på mycket. Och jag var med på mycket av det här också säkert. Men Vi pratar alltså om fotografen Mats Vassfjord som även är musiker i en del band. nej, men Vassfjord. Ja. Du var ju med, du har ju varit med på det mesta i den här boken. Ja, inte allt. Nej, och mycket. Klart att du har varit på USA-resor och träffat dem i studion och hit och dit. Och träffat dem fler gånger än kanske jag har varit med dem. Men många resor som vi gjorde. Den första riktad. Ja, Revenge-turnén. 92. Englandsturnén, ja. Då var vi ju ett glatt gäng. Ja, men det var ju hela Kiss Army Sweden. Ja, men hur lärde ni känna varandra? Vi börjar där först. Nej, den första gången. Ja, men det har vi nu diskuterat. Och vi har väl fastställt att det borde vara utanför Sheraton Hotel 85. När Paul Stanley och Gene var på promobesök för Asylum-turnén. Då var Paul kvar och då visste vi om det och då åkte vi upp och ställde oss utanför Sheraton som var man bara 17 var man. Och väntade och väntade och väntade. Sen väntade vi lite till. Sen väntade vi ett tag till. Ja. Och sen på kvällen vid 10 tror jag han kom ut. Då skulle han på Café Opera. Men han var otroligt snäll och faktiskt signerade väldigt många skivor till oss väntande fans där ute. Vi kanske var 10-15 stycken. Kommer du ihåg det? Ja, jag kommer ihåg, men han var ju här till 4-5 dagar. Ja, han var här längre än Gene. Gene var bara och vände då och då. Jag var inne jämt. Ja, du var inne, men då bodde inte jag i Stockholm. Nej. Så då var vi då ifrån, det ska jag inte säga att jag är, men jag har bott i Eskilstuna mellan 79 till 90. Så att då var ju, ja men då Paul är i Stockholm, vi drar upp, ja okej, det var ju bara liksom fixa. Så då åkte vi upp på förmiddagen där och ställde oss och väntade. Jag vet inte fan när vi var uppe, men mitt på dagen, vi stod säkert en 7-8-10 timmar, jag kommer inte ihåg. Men det var ju värt det. För att få en glimt. Men det var inget ovanligt på den tiden. Nej. Man kunde vara där allt mellan 5 och 15 timmar. Ja. Men jag vet 82 eller vad det, jag kommer inte ihåg, men du vet, man står där i minusgrader och uppe frysregler, klockan är 4 på natten. Ska vi åka hem? Men de kanske dyker upp. Kan inte gå alltså. Träffar ni på några andra som ni känner idag? Johan Falk och Rickard Göransson, var de där? Var säkert. Eller var det stopp? Sån har man ju träffat på olika sammanhang ända fram till sista gången jag träffade honom. Kan det varit 96-97 turnén kanske, möjligtvis någon gång senare. Men han var nog med i faggorna, men jag vet inte om jag hade minne att han var där just då. Hämta klang. Hämta klang. Ja, det var ju jag och Mats och du. Eliten. Ja, nej men... Hur många tror ni var där samtidigt? Det kanske inte var så. Ja, men jag har rätt mycket bilder. Vissa dagar var det väl en 20 pers minst. Och vissa dagar var det eliten. Det var lite olika. Ja, vad är eliten? Ja, men de som härdar ut. De som inte ger upp. De som verkligen ger sig hän och skiter i att det är kallt. Vi står här med våra vinylskivor och när han kommer, då ska vi ha dem signerade.
De slut. Plus att det skulle säga några väl valda ord till dem om hur fantastiska de är. Men det gjorde man inte för man var väl så nervös. Men vi åkte ju med till Arlanda när han skulle åka vidare till London också. Och satt en halvtimme med han i avgångshallen och snackade skit liksom. Du var med på Stanley? Ja. Ja. För det finns en bild i Kiss i Sverige-boken. Han finns i bilden med. Ja, tar du den i din också? Jag tror det. För Kiss i Sverige vet jag att den finns med. Ja, men det gör det nog. Ja. Ja, då undviks du hela dagen med honom som det står i texten. Hela dagen. Men man hängde ju på hotellet och så fick man, jag kände ju hans limousinchaufför. Så man fick ju mycket inside information. Nu ska vi åka dit, nu ska vi göra det, nu ska vi göra det. Så man visste mycket grejer i förtid. Nej, men det var om man skulle på Café Opera eller om man skulle göra något. Och han hängde ju mycket med Jean Bouvard på den tiden också. Så han bodde i Sverige då. Var inte han här samtidigt? Var på mycket på bilderna när de var ute. Nej, men han bodde i Sverige då. Ja, han bodde. För de var ute i Stockholm. Bodde i Sverige i många, många år. För Vassjord har väl tagit en berömd bild med Paul Stanley och Jean Bouvard. ja, En svartvit bild. en svartvit. Ja. Otroligt bra bild. Som Jean Bouvard använder hela tiden överallt med Mats Ringenklädd. Alltså, ingen cred till fotografen? Nej. Det är väl rätt så ovanligt att man inte ger cred till fotografen? Eller ja. Är det vanligt, Lorenz, att fotografer får ingen cred? Jag vet inte, jag har inte lämnat ut några bilder som jag inte har blivit omnämnd för. Så att jag är nog lite försiktig med det. Det ska väl vara min Ace Frehley-tröja då som Johnny gjorde. Ja, men det får jag ju på något sätt ensam om att han får göra vad jag vill med den här bilden. Han gör det, det är lugnt. Ja, då kan det inte. Så det vart en t-shirt av det här. Plötsligt såg jag min på en t-shirt utan min nedskap. Och det var väl okej. För alla som har den t-shirten på sig, då går jag ju fram och säger känner du Klassiskt. Det är en klassisk. Ja. När ni pratar om Jean Bouvard, bodde inte han ute på Värmdö? Djursholm. Fina kvarter. Ja. Så hela den här Bouvard i Sverige-historien, det är ju någonting som ingen har grävt i. Jag är otroligt nyfiken på alla hans Sverige-äventyr. Jag pratade med honom häromdagen. Se där. Det var kul. Vi pratade. Han kommer ju till Sverige senare och ska spela på Time to Rock, va? Ja, är det där han ska? Ja. Men vi pratade i telefon även förra sommaren så att vi snackade säkert en halvtimme. Och då kom vi in på hans, jag vet inte om ni kommer ihåg, han hade en svart Lotus som han gled runt med. Nej, det hade. Som var importerad från USA till Sverige. Som importerad från USA? Från USA som man hade här i alla år. Med helt svarta rutor överallt. Vilket inte är lagligt. Men eftersom det var en amerikansk reggad bil importerad så ja, han åkte runt med den. Och så pratade jag med han, tror jag, förra sommaren. Och från ingenstans, han bara, han kommer ihåg min svarta Lotus. Ja, det är klart. Jag har kvar den. Jag tog tillbaka den till USA. Ja, men den har väl... Det var väl de här som hade plastkaross. De är inte plast. Jag kan ingenting om bilar. Då lämnar vi den diskussionen. Att det är så mycket plast. Men lite kul att han har kvar. Ja, så är det information som man inte har funderat jättemycket på. Det är Jean Bouvards svarta Lotus. Ja, men det är plan som jag tycker inte tas. Ja, men det kan ju vara en podd det också. Har inte legat sömnlös över just det. Nej. När var första resan ni gjorde tillsammans i någonting större? Är det... Ja, men var det 92? Som du och jag gjorde, ja. Tillsammans med Mats. Tillsammans. Ja, det var det. Jag och Mats var iväg tidigare och sådär. Men ja, jag var ju på... Jag tänkte just fråga, varför hängde inte du med tidigare på våra Crazy Nights-resor och hej och hå? Och In the Shade och jag var på Crazy Nights-turnén i USA 87. Varför var inte du med? Ja, det är just det. Det är ju jättestarkt. Jag ber om ursäkt för det. Ja. Då gick jag nog i plugget och kom inte loss. Gymnasiet. Nej, men det var ju en magisk turné. Ja. Men sen 90 där, då åkte ju ni. Och då, jag vet inte varför jag inte... Då fick jag i och för sig tjata på Mats att åka iväg på det där. För då stod jag redo. Och liksom... Ja, du var på Hot in the Shade-turné. Hot in the Shade. Var du en utav de där som jagade band?
Bernt var rädd att Ebba ska stå ren. Jag jagade inte Bernt, jag råkade stöta på honom som vi har tagit upp vid tidigare tillfälle. Och jag blev glatt överraskad att du var där. Jag hälsade artigt. Jag trodde att jag var farlig kanske. Jag vet inte. Det här som vi pratar om, det är ju Albany i norra New York. Där min kamrat, vi som åkte dit, Olle Linderholm och jag sa att jag är inte intresserad av att träffa varken Kiss eller gå på konsert eller någonting sånt. Och ändå så hör jag mig själv ringa till management och säga att hej, Bernt Månsson heter jag sänder radio i Sverige. Jag tänkte jag skulle se konserten och träffa bandet och intervjua dem. Och så bara, vad fan säger jag allt det här för? Det vill jag ju inte. Men Bernt, tacka nej till pass. ja. Och var de där men sen tackade du nej? Ja. Det här är ett mycket mystiskt fenomen. Ja, men jag ville ju egentligen inte. Men det var det här tiden han var i garderoben. Kirit upp. Så att det här är 90 och sen så det som är absolut, och då höll jag på att dö på riktigt. Och det är när man står, det är varmt, det är klippigt. Och det enda som vi skulle göra, det var att leta rätt på den här Knickerbocker Arena. Och hämta de här jävla passen. För jag tänkte, en biljett vore ju trevligt. För jag trodde det här skulle vara utsålt. Vilket det inte var. Det var ju massor med plats. Men det var mycket folk ändå. Ja. Ja, med mycket plats över. Och sen kom jag dit och så hör jag folk som pratar svenska. Och jag tittar på Olle och tänkte, han pratar inte. Vem fan är det som pratar? Svenska. Och då kom med den här skocken. Jag tänkte, men det kommer jag få så mycket stryk så att jag vet vad jag ska ta vägen. Varför trodde du det? Jag fattar inte det. Ja, det handlade ju om 1983-84 då jag lämnade fanclub-biriet helt och hållet. Tack vare, och den historien har vi alla hört. Men det handlar ju helt enkelt om att jag kände att jag inte hade gjort rätt för mig. Hade du inte gjort det då? Tydligen hade jag gjort rätt för mig för att Jag var ju medlem hela tiden. Jag märkte inte något fel. Så jag vet inte varför. Men saken tillhör den att Bernt får lite ångest för saker. här inne. Och fundera lite. Vilda fantasier. Ja, fundera lite för mycket ibland. Och det har vi diskuterat ett antal gånger med jag och Bernt bara. Om det här att man gör saker värre än vad det är. Och får för sig att det är Sios. Då blir det lite jobbigt. Jag var medlem tills det tog slut. Ja. Och jag menar jag pratade i telefon med dig flera gånger. Och du såg brev jag la upp häromdagen. Ja, det var inget konstigt där. Nej. Men det är ju det här att det händer någonting i huvudet när man tror att saker är på ett visst sätt. Och så kommer ingen och säger, men skärp dig Bernt. Så här kan du inte ha det. Så här kan du inte gå omkring och tänka. Det var ingen som sa så här. Inte, men nu har du det. Jag säger ja. Absolut. Men gick jag i den där skocken i USA som du blev lite rädd för? Ja. Du var ju med där. För just där, då var det väl jag, Mats, och sen vet inte jag om jag hade stött på Niklas Olsson då. Men vi träffade ju honom på den turnén. Ja. Johan Falk också med. Men jag tror inte att vi hängde ju inte ihop då. Så vi var ingen skock. Jag och Mats är ingen skock. Nej, men ni var fler. Nu är det hårdare. Ni var fler än två, så mycket kan jag säga. Det är kul att se så sur han säger också. En skock. Det är två trevliga eldsjälar. Ja. Men det är det som är det roliga tycker jag. För att när man känner de här personerna så är de ju alla väldigt lugna. Det är ingen som är aggressiv. Och jag har Så att det är... Jag har bett flera personer i olika poddar med ursäkt för mitt beteende. Men jag trodde på riktigt att nu blir det kompanistryk. Och den var... Så lämnar vi det där. Ja, det lämnar vi. Så hoppar vi till de riktiga historierna. Du menar att sen när man går in och så får man se när de kliver ut genom en lasermun och laserstråle. Det var revenge de var tillsammans. Ja. Vår gemensamma resa till Skottland, England, Wales. Det var hela... Hur många gig var det? Var det 8? 8 tror jag. Och jag såg 9 va? Du såg 9, ett specialgig. Utan publik. Det berättar han varje gång. Men det är underbart. Jag lider inte. Hur många människor har varit och sett en hel konsert med alla effekter, allt och var helt ensam där inne? Ja, det är rätt. Ja, men jag hade ju mitt polygramlägg, jag jobbade på polygram. Och så kom turnéledaren och frågade, vill du se genrepet? Ja tack. Var det något att se? Det var ju magiskt, men det var ju högt.
Vad gjorde vi då? Du och alla stod utanför och tjurade. Gjorde inte? Ja. Jag har ingen minne av att jag... Så har varit väldigt arga. Vissa jag var inte så här. Jag bara gillar läget där. Men det är klart, Johan hade väl lite privilegier. Så att... Lite avundsjuk. Har inte varit en avundsjuka. Nej, typen. Så jag förstod att han hade kontakter och som sagt jobbade där. Jag var med på Polygram, jag hade polygramlägg och jag hade ju Kiss Army Sweden. Kiss Army Sweden, så det var ju... Jag hade allting. Och det var han som jag tjatade inte in mig, utan han kom och frågade. Steve Wood hette han, tror jag, turnéledaren, engelsman. Vill du se genrepet? Ja tack, det är klart man säger ja. Frågade du om du fick ta med dig något? Nej, de frågade. Jag vet inte om du gjorde det, men flera andra frågade. Kan vi? Och de bara nej. Det var bara så här, det var som jag hade lägget liksom. Men ja, det var ju precis som att se en vanlig. Det var ju fullt med alla effekter, laser, allt. Var det hela fonden? Hela kameran rakt igenom. Ena skillnaden var att Paul Stanley slog inte sönder gitarren. Han hade den i sin hand och så lossades han liksom så här. Och Gene kom in med facklan som brann, men blåste aldrig eld. Han lossades bara. Varför gjorde de ett sånt tre? Man gör alltid genrep innan man startar en turné. Aha, det var... Det här var ju premiären i Glasgow, första giget på hela turnén, så man gör alltid genrep. Men det jag minns att, ja, det var ju så mycket en konsert som helst, men det var ju så jävligt högt eftersom det var en tom hall. Tog du bilder? Nej. Ingenting? Nej. Men du vet, är det en hall när du har 10-12 000 pers, ljudet sugs ju upp av kläder och allting, men när det är en helt tom hall då blir det ju fruktansvärt högt. Då. Så minns jag att jag promenerade med Gene. Hallen låg ju i anslutning till hotellet som jag tror hette Chatwall Inn om jag inte är ute och cyklar. Men det var en paviljong emellan där. Så man gick från hallen i en paviljong och så kom man till hotellet. Då gick jag med Gene och sa det. Jag förklarar, vi är här nu hela Kiss Army Sweden-gänget. Vi skulle behöva fotopass och gästpass och allt vad det behövs till alla giggen på turnén. Kan du fixa det? Och han direkt bara, nej. Och så en konstpaus. Och så pekade han på turnéledaren. Han fixar allt det där åt dig. Jaha, okej. Så vi hade friplåtar och fotopass och backstagepass på hela turnén. Men vi kom ju inte backstage. Ja, man fick ju inte backstagepass till alla. Nej, det tror jag inte. Jag fick väl kanske... Du kanske var backstage. Vi hade ju fotopass till 4 konserter tror jag. Eller var det... Jag tror vi hade till alla. Hade inte. Men jag tror inte vi fick 2 pass. Det var jag och Mats som plåtade. Jag tror inte vi fick 2 pass på alla 8 gig. Det har inte jag minne av. Turades ni om då? Jag tror att det är 1 till varje gig då. Det hade vi pass på alla. Men turades ni om vart det då? Så det var lite diskussion om vem som skulle plåta. Men jag tror att jag och Mats plåtade samma gig. Jag vet, det här kommer kanske Mats ihåg. Det är länge så. Men jag plåtade inte alla 8, det vet jag. Jag plåtade 4 eller 5. Men jag vet i alla fall att vi fick ju pass och backstage-pass och allting. Så jag vet inte hur många vi fick till varje. Men jag vet att vi fick det till varje. Det här som ni berättar nu, vi har ju hört Niklas Olsson berätta liknande historier, fast de är ju längre fram i tiden. Var det på den här tiden så att det inte var så många, utan det var ett gäng tokar från Sverige. Men det var inte så att säga massor med folk från massa olika länder som kom där och ville ha pass och allt sånt där. Ja, det var ju inte som... Nej, det var inte lika mycket på den tiden. Det var nog inte lika mycket, men det började ju ändå bli någon form av, du vet, ni kommer ihåg de här Deadheads, de som åkte runt på Grateful Dead. De skulle se alla konserter. Det var till slut Kissheads. Alltså då var det ju ett gäng som åkte runt på Dexat. De konserter var japaner, tyskar, holländare, svenskar, alla möjliga. Nico, du vet, alla de här. Så det började ju bli en grupp, även om inte man hängde ihop så sågs man ju på alla de här konserterna. Från egentligen 88 och framåt så såg man ju dem på i USA 90 och sen 92 och sen även 96, 97 där när det var återföreningen och allting. Det var samma gäng. Alla, ja. För det är ju lite skillnad då, både 80 och 83. De konserter som jag var på 80, ja men då var Teiner, jag, Heikki Harju och några till. Men
vi hade ju inga pengar. Vi hade ju inga pengar överhuvudtaget, utan vi fick liksom skrapa ihop pengar till billigaste hotellrummen och hela den biten. 83 var ju samma visa. Det fanns ju inga jävla pengar alls. Så man var ju så oerhört tacksam för att de gav för pass. Visst, du behöver inte betala för att se konserten. Här får du fota också när ändå är farten. Just den här godheten som fanns på den här tiden. Jag vet ju, Johan har ju berättat, Johan Falk, när han var i USA 85 eller 86 eller vad det nu var. Då var det ju på något sätt röda matta. Det kom en svensk över till USA. Men sen turnéerna som kom efter det så blev det ju allvarligt. Ja, då var det så att har du åkt ända från Sverige? Det är för tidigt på Sen det var det ju ingen... Om man säger från 2008 och framåt har det väl alltid varit någon svensk på de här spelvikterna, tror jag. Ja, alltså när de turnerade och hamnade på östkusten, då var väl rätt många av européerna över och kolla x antal gig. Så det var inte konstigt, det var inte exklusivt på något sätt då, tyvärr. För då var man ju bara en i mängden. Men 1997 också på Crazy Nights där, vi var i Providence. Och då var det också så att det var lite exklusivt. ja, då var det nog. För att vi stötte på Gene och Paul i restaurangen på hotellet 4 timmar innan konsert. Inga biljetter, ingenting. Hej, det är vi igen. Från Sverige. Och han direkt, det var John Hart med faktiskt. Han bara, jag fixade allting. Och det var fotopass, fribiljetter, backstagepass. Och det var ju slutsålt. Providence-hallen där, jag kommer inte ihåg, Civic Center, det är inte en jättehall. Men vi fick, jag tror vi satt på 3:e bänkrad i mitten någonting. Men samtidigt var ju den här generationen, vi växte ju upp med Kiss på 70-talet och det började väl då att åldern började komma där 87 att börja resa runt. Mm. Och då hade vissa fått jobb förhoppningsvis också, så att då fanns ju ekonomi på ett annat sätt. För att vi var lite för unga på Berns bil, för att han är ju lite äldre än vad vi är. Så att då var det naturligt då var det naturligt på honom. Så att att sen går ju det bananas vid återföreningen 96. Då är det ju, sen dess är det väl svenskar överallt egentligen. Ja, men jag tyckte det var mycket trevligare när de inte sålde meet and greet. Ja. Det var ju mycket lugnare, avslappnat. Och ja, det kostade inte 10 000 spänn för att få ett kort liksom. Är det emot meet and greet om vi tar den diskussionen? Det kan jag inte säga. Jag menar, eftersom musik inte säljer lika mycket längre så måste man ju ta in pengar på ett annat sätt. Så jag förstår ju att man gör det. Men för fansens skull. Är det inte bra att... Jag skulle ju aldrig betala 10 000 spänn. Nej, inte du, men att det finns ju de som inte kommer i närheten av Kiss. Ja. Som ni två har gjort, Bernt och jag. De kommer ju till närhet utav Kiss på det. Att de har möjligheten att köpa den här biljetten. Jag tycker det är helt okej. För många så blir det kanske once in a life. Alltså okej, nu gör vi det här, nu har vi råd. De kommer inte turnera speciellt länge till. Det är klart att vi ska betala det här för att få träffa dem. Och de här unplugged spelningarna de kör innan. Det är klart att det är en cool... om det nu kostar 10 000. Jag har nog aldrig funderat på det. För att jag har träffat dem så många gånger genom alla år. Och jag är inte lika begeistrad längre. Det har jag tagit upp tidigare. Det är inte lika viktigt att stöta på Paul och Gene där. Nej. Jag tycker inte det. Och jag säger Paul och Gene därför att det är de enda jag känner. Wow, då har man ändå en enorm tacksamhetsskuld och respekt för. Liksom. Du ställde inte frågan till mig, men jag tänker svara på den. Ja, du får... Därför att jag är väldigt kluven. Jag är väldigt, väldigt kluven. Vi har pratat jättemånga gånger om det här som handlar egentligen om att det har gått ifrån att om du är en nära fan, du kan förvinna en tävling eller vad det nu kan vara för någonting och du får en exklusiv möjlighet att få träffa bandet. 80 till exempel. Då det liksom var självklart. Och liksom frågan var ju ifrån deras turnépersonal. Jaha, så era medlemmar vill träffa Kiss? Ja, det vill de. Ja, hur många är de då? Ja, de är väl 700-800 stycken. Nej, för fan, det går absolut inte. Det är alldeles för många. Jaha, och då var ju min fråga, hur många är okej? Och då var ju så att, ett 10-tal. Ja, men vad bra.
då kör vi på det. Då gör vi en tävling. Om jag var det någon det var inte en sminktävling eller var det någon Det var rita. rita i någon... Men det var ju så jävla kort med tid. Och det gick ju från att jag och Tegne fick en idé. För liksom, för att då hade ju inte Kiss varit här på 4 år. Och sen dröjde det ytterligare 3 år innan de kom tillbaka. Men grejen med att träffa Kiss ska ju fortfarande vara... Jag vet inte om ni minns er första gång, men när jag står i Eriksdalshallen, där för övrigt, jag tror den här bilden är till den tagen, Eriksdal. Oj, jätta. Ja, vad är Eriksdalshallen? Peder. Precis, det är Peders bild. Ja. Ja, för Peder har vi intervjuat och han hade mycket att berätta om den här. Men varför jag tar upp det här överhuvudtaget, det handlar ju om att det här som de fick vara med om, de här 7 stycken i Stockholm, det pratar de om fortfarande. För 45 år senare. Medan det som det har gått sen och blivit, det är att istället för att man får den här once in a lifetime, så kan du alltså köpa det till. Du kan köpa det till Jag tror inte det är fel, för du får ju tänka fortfarande att många säger att bandet inte är tillgängligt, men tack vare att du kan köpa, då köper du tillgänglighet. Precis. Så det är ingen fel. Nej. Och Nej, det är marknaden som styr och sånt där. Men nu lämnar vi den och så går vi tillbaka till 92. För det tycker jag är mer intressant att lyssna på. För de här är på en magisk turné. en magisk resa. Vilka om det? Magiskt turné. Ja, det är magiskt. Ja, eller förutom att det var exakt samma spelning, 8 gig i rad, men att det inte är en pryl. Alltså. Man gör det ju för grejen. Alltså, att se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Kiss-konserter till slut, så tyckte nog både Johan och jag att Ska vi gå ut och ta fika? nej, men nu Love Gun 28:e gången. Liksom. Jaha, nej, det är inga så här som skulle klara av så här 200 CR-rekorder. Verkligen inte nu, för nu har jag inte det här brinnande intresset, eller nu har vi slutat. Men alltså de sista 15 åren så har jag varit inte så intresserad att följa någon längre turné. Absolut inte. Jag har inte den känslan för bandet längre. Jag hade Ace och Peter varit med och det hade varit bra, då hade jag nog kämpat mig kvar i den här världen ett tag till. Jag kan ångra att jag inte åkte över på, om det var den nu heter den, Rock the Nation eller något sånt där, 010. Men nu när det var Zero. För att då tyckte jag ändå att då var det lite liv. Då lät ju bra. Paul sjöng fortfarande bra. Eric och Tommy liksom lirade ju som det skulle låta, så att säga. Men då hade jag varit sur för att Peter Ace hade slutat, vet jag. Men, så då hade jag nästan släppts. Men då hade jag liksom lämnat bandet rent känslomässigt. Men fan, den här videon som de släppte, alltså då var det ju ändå bra. Då hade jag nog kunnat få tillbaka lite feeling igen. Sen tror jag inte att man såg dem förrän 2008 på Stadion. Så det var ett glapp där mellan när vi var över, jag och Mats, på Farewell-turnén 2000. Sista turnén med Peter Ace då. Och sen 2008. Däremellan hade jag egentligen släppt. Och bytt liv och på något sätt gett mig in i familjevärlden. Och Förut att det är många som hade släppt Kiss. Jo, men samtidigt fick de ju jävligt många nya fans på reunion-turnén och Circus Circus. Så att de hade ju byggt upp en ny generation fans som då längtar efter att se dem igen. Så de fyllde ju stadion helt plötsligt igen ganska snabbt, trots att man tänkte, jaha, okej. Och så var det igång igen, och så 2010, 2012, 2013. Men då hade ju Pauls röst börjat haverera mer eller mindre. Så då var det inte så roligt av den anledningen. Då Back i Mirakelkuren 2017. Är det 2017 eller 2019? 2017 själv var jag lite fortfarande i... 2019 så fast jag vill minnas, nu pratar jag minnen igen. Den mest katastrofala turnén rent ljudmässigt och Paul Stanley-mässigt, det var ju Monster-turnén. Han kunde ju inte ta en ton. Det lät 2013. Då hade han ju släppt fullständigt. Och jag har inte velat gå ifrån en Kiss-konsert någon gång. Men på Friends Arena 13 och sånt där, det här är plågsamt. Jag klarar inte av att höra honom längre. Så att då var jag faktiskt sur. Det var en sån här, men sen tycker jag 17, när jag trodde att men nu är det sista Sverige, innan de hade blivit End of the Road. Då hade han ändå försökt, för först hade han nog lugna ner sig och inte ylat så mycket
under några år sedan var ändå ganska okej tyckte jag, den turnén. Eller så hade du accepterat. Man var, ja, fast det lät bättre. Jag kommer ihåg att just låten Psycho Circus som man körde på båda 13 och 17 lät mycket bättre 17 än vad hade kört. 2013 var ju inte bra. Det var inte bra. Tänk också att på Friends Arena, det var första giget på hela turnén. Så att, Ja, men för att han var ju... Nej, men ingen scenshow eller ljusshow eller något i världen kunde kompensera för hur illa det lät. Redan vid första ton tänkte jag, herregud, tänkte jag. Det här blir inte roligt. Men sen sjöng ju Gene och låtar och Eric och så, det var ju ändå ett okej gig totalt sett. Men just Paul som är en sån dominant person och har sjungit bra i alla år. Det är tragiskt att se det fallet. Men jag har bannat honom för mig själv varenda gång han står och ylar och försöker få i publiken. Det här innebär att en dag så tar det slut. Ja. Men han vill ju inte släppa det. Nej, jag sinkar i magen. jag minns 2017 när de körde sina Unplugged innan och grejer. Och de gapade och Gene flera gånger. Spar rösten. Ja, det sa han i Göteborg. Flera gånger har jag gjort det. Jag har sett det flertal. Spar rösten. Ja, det är lite långt. Så att det är klart att när han då körde vad man nu kallar det. Om vi går tillbaka till lite. Försöker lämna ni. Det är ju där nostalgin är här. Ja, okej. Men 92 där. 92 för oss då. Magiskt. Alltså, alla var bra. Alltså, jag vet inte vad jag älskar Eric Carr, alltså, på riktigt. Träffade han hur mycket som helst. Men det var ett ruskigt lyft trummässigt när Eric Singer kom in. Ja. Och 92-turnén där, jäklar, de ställde skåpet. Det är intressant ämne i sig, för jag vet att Eric Carr har blivit hyllad som den bästa Kiss-trummisen, men han har ju inte en chans mot Eric Singer. Det är enligt mig. Alltså, Singer är ju en mycket mer kompetent trummis och mycket större bredd i sitt spel än vad Eric Carr. Eric Carr spelar ju likartat på liksom alla plattor. Han är tuff. Men han har sin spelstil, den är ganska monoton. Om man granskar honom och jämför när Eric Singer fick vara Eric Singer innan Eric Singer tvingades bli Peter Criss. Om vi jämför där då, Peter Criss tidigt 76, Eric Carr 84-turnén och Eric Singer 92. Ja, men Eric Singer överlag är han ju en klass för sig. Det är ingen diskussion. Jag har ju spelat trummor i 40-50 år själv. Men Peter, mitten på 70-talet, var ju magiskt bra. Men det är en helt annan spelstil. Ja, det är det. Men jag tänker på... Men det var ju... Ja, det var underbart på den tiden. Eric Carr slog ju Peter med hästlängden när han kom in. Det var ju sån jädra skillnad. Och det märktes ju också tack vare den här dippen Peter Criss hade haft. Ja, men 79 och det var ju katastrof. Men sen när Eric Singer kom in, då var det ju ett ytterligare lyft. Så den sättningen med Gene, Paul, Bruce och Eric Singer, det var ju helt magiskt. Men de är så att Kiss-trummisar degade ner sig på slutet av sin karriär. Nej, men jag tror helt enkelt att Eric blev tvingad att spela lite mindre som Eric Singer. Jag tyckte själv att han var väldigt tråkig på en dag. Ja, han gör inte mer än man behöver. Nej, men han är duktig, har ju säkert med ålder och sånt att göra och lite uttråkad kanske. Men Eric Carr, han tyckte jag höll jämnt hela vägen ända till slutet. För där såg jag ingen att det dippade på slutet. Jag tyckte han var... Men Paul tyckte det. Men finns det Paul och Eric Carr? Ja, Paul har ju haft lite issues där på slutet. Det är ingenting jag har tänkt på överhuvudtaget. Och ändå så såg man ju vad det nu är, 28 gig med Eric Carr. Så att man ska ta spela allvar på när Gene och Paul öppnar, det är inte alltid om det. Ja, Gene brukar ju inte kasta så mycket skit alltid på allihopa. Han brukar med... Paul brukar få man med mer syrliga kommentarer. Men om vi nu stannar på hos Eric Singer. Eric Singer har ju varit med i ett antal olika, både kända och okända band. Och då är frågan liksom, hur mycket Eric Singer finns det? Jag menar, om Eric Singer ska spela i Black Sabbath eller i Kiss så har vi olika spelstilar. Ja, men jag tror när han kom med i Kiss så tror jag han gjorde rätt mycket vad han ville göra. Jag trodde inte han hade några speciella förhållningsregler. För att de andra, jag menar Peter Criss till exempel, gammal jazzmusiker, och vi har ju haft poddar om liksom allt som han har gjort innan bandet. Eric Carr
som höll på att kämpa i diverse källarband också. Och liksom fått ge sin personliga stil, medan Eric Singer då när han har kommit in, då vet de ju vad man får. Man får en professionell gränsen till session musician. Alltså du kan sätta honom och göra vad fan som helst och han gör det bra. Därför att he knows his shit. Så att om det kan vara någonting sånt, och sen som ni nämnde här nu, att få Eric Singer att bli Peter Criss. Det är så där bara... Va? Ja, jag tycker han är efterlikande väldigt mycket spelsättet. Och det blir ju inte en exakt kopia, men det blir ju det här. Det är klart att det är tajtare och bättre än när Peter Criss då kom på reunion-turnén och det var rätt saggigt länge. Alltså, han började ju takten och han kom ju inte igång, tycker jag, förrän på farewell-turnén. Då tror jag faktiskt han har lyft sig. Då hade han ju varit igång x antal turnéer och ändå hade det beroende. Då tyckte jag han var bättre än vad han var första gången. Så att han blev ju gradvis bättre igen, även om han var gammal. Jo, det är så. Men jag tyckte ändå att han gjorde sitt jobb bättre. I början var det svajigt, tyckte jag, när det var tillbaka. Fast det var ju magiskt på Globen 96. Har ingen roll, det var magi, men han var ändå svajig. Ja, men grejen är också att även om du säger att han var som bäst då på farewell-turnén, så är det. Eller om du säger så här, det bästa han... Reunion-turnén, Circus, farewell-turnén. Av de tre turnéer som Peter Criss så var han ju klart bäst på farewell-turnén. Jävligt mitt tycker jag. Och om du tar hans bästa gig på den turnén, så är han ju inte närheten Eric Singer. Inte fast. Okej. Nej. Det är som natt och dag. Liksom. Konstatera då att Eric Singer är den bästa tungan. Ja, det kan vara. Ja, absolut. Ja, Bernt, kom inte nu med försvarsadvokat här. Så det har du gjort sist med din medinsen, för vi gick inte så. Det lugnar vi. Man får tycka vad man vill. Ja, om folk vill hylla Eric Carr eller Peter Criss på 70-talet, det får man göra. Men alla har ju sin egen skap. Ja, det är klart att det är så. Men så är det så. Men som trummis själv, man hör ju liksom vem som är. Man har ju lite kanske bättre koll än gemene man. Och Eric Singer är ju fulländad trummis. Men hur var Revenge-låten live då? Den är så Otroligt bra. var de så anhöll? Ja, jag tyckte att... Alltså jag säger det vad de lät få plätta. Men ändå bra. Ja, men fruktansvärt bra, tight framför. Som ett rally så satt det ju som en mäck. Alltså. Men inte ens Gene orkar ju ha den här frenesin i rösten som han har på platta. Så Unholy lät ju inte riktigt som den gör på studioplattan. Tyvärr. Han orkar ju inte kräma på i sin röst som han gjorde. Så att som han pratsjunger ju nästan. På slutet så är det ju inte värsta drag i ens Genes röst. Han sjunger ju War Machine bra fortfarande. Det tycker jag han gör. Men Unholy är svår. Hold it from it is bad. Den lätt att köpa. Men det tycker jag är kul. War Machine på End of the Road. Alla vet att Paul är ju förinspelad som inte kanske överallt, men på många låtar allting. War Machine har ju inte förinspelad som. Har den det? Eller vad sa ja, det visste inte jag. Varför skulle han ha... Ja, men det finns ju, om ni kollar på liveklipp från allt från Sweden Rock 19 och så efter corona, då står det Like a War Machine och sen går han iväg och ska hämta sin fackla och då hör man ju att han fortsätter sjunga Like a War Machine. Fast han är liksom 20 meter från micken och ska hämta facklan, så hör man fortfarande att hans röst, man hör ju när det är han som sjunger. Och jag har aldrig fattat, han har alltid sjungit jättebra. Varför ska han ha förespelat? Ja, men det är någon som har pratat. Oh, det är aldrig någon som har pratat om det. Det är riktigt, alltså när vi var på, jag säger vi, blev det du och jag helt plötsligt. Det är Talking Shake-turnén när vi var backstage och de började liksom förbereda för kvällens gig och de körde Rise to It. Och Rise to It är ju samplat. De kör Rise to It. Det är ju inspelat. För att det är, och jag man, men vad fan gör de? Har de förinspelat? Då var man ju i chock. Man trodde ju allting var äkta bara, men då började man fråga, någonting som inte stod rätt till. Det finns en fråga som, det här har jag funderat på om jag aldrig sagt till någon, för att antingen kommer man och säger, men vad fan, skärp dig Bernt, eller inte. Och det handlar ju om att ett band gör en skiva, man lägger ner enormt mycket energi, det poleras och det fixas och man har producenter och det låter jättebra oftast.
Och sen efter det så åker man ut på en turné. Vad har man egentligen för förväntningar på ett band som precis har gett ut en skiva som man tycker låter så jävla bra? Förväntar man sig att det ska låta som på skivan? Vad är det man förväntar sig? Det här är en grej jag har undrat över så många år, men jag har aldrig vågat fråga. Jag tänkte, nu är vi tryckt här med 4 stycken farbröder. Vad säger ni två? Det där är en jätteintressant fråga. Jag tror att man per automatik inser att väldigt få band kan låta lika bra live som de har låtit i studion när de har gjort säkert x antal tagningar. Att de ska repetera och få det låta 100% varje kväll. Det på något sätt, det köper man att det inte gör. Det är väl Rush och Dream Theater och några band till som kanske fixar det. Men nej, jag tror alltid jag har liksom känt, nej, det låter bra men det låter inte lika bra som på skiva. Men grejen är ju, ja precis, man vet ju exakt så som du säger, det är ingen diskuterar. Men det som väger upp, det är ju liksom volymen, trycket. Det är ju det som gör att livekänslan är ju alltid bättre än studiokänslan. För mig i alla fall. Jag älskar ju livekonserter och känna baskaggen i magen. Så att om de kanske inte spelar eller låter exakt lika, live-grejen gör att det väger upp just det här. Ja, men volym och tryck och allt det där. Liksom. Ja, men vi har ju varit på x antal konserter där de ibland spelar scen. Hjälpsängen slutar mitt i låten. Ace ut och cyklar på solot. Det skiter man väl fullständigt när man står här. Shit happens och så är man världens gladaste människa ändå. Men då kanske man inte sitter och lyssnar på den inspelningen live 20 000 gånger efteråt. Det låter inte så bra då. Så att, men det är ett roligt fenomen där när de spelar fel. För att om du tar Kiss eller vilket band som helst, Queen eller Judas, vad som helst. Är det den här grova spelfel så tycker man det ska inte behöva hända. Det är plåtsmusiker. Men går du på en Rolling Stones-konsert, då är det helt plötsligt charmigt. Jag såg dem på Friends Arena. Jag såg dem på Friends Arena förra gången de var här. Det var 2-3 tillfällen under konserten när alla i bandet spelar helt olika grejer. Jaha, okej, och då är det charmigt. Och de bara, ja, och så efter liksom en minut hittar de tillbaks till rätt låt. Och det händer flera gånger och då är det Stones, då är det charmigt. Ja, fast är det ett annat band, då är det amatör. det finns ju band som håller på och jammar på scen. Det vill säga att de har inte riktigt bestämt sig vilka låtar de ska spela. De är lite så här, men vi kör den. Kiss jammar galt om inte de är på väldigt... Går. Och Stanley och... Ja, men det var ju bara för att de dröjde på tiden för att det inte får återvänta sig. Vi är klar snart. Har du vilat klart snart? Kan vi sluta snart? Men hela den grejen är så fruktansvärt. Nej, då inte undra, vad håller de på med? Vad är det här? Det lät så illa. Vi kanske skulle haft ett litet trumsolo på 10 minuter istället. Hellre det. Nej, men sånt, jag förstår inte för att du spelar 3 bra låtar istället för att hålla på sådär. Nej, det där just deras låtkatalog och så storm och glider på gitarrerna i till. Vem kom på den idén? Paul kom på den idén för att han bestämmer allt. Ja, det kan man nog säga. Men 92 då, nu är jag tillbaka på 92 där. Men dra till, för ni svävar ju bara iväg. Är det här liksom det temat i och med att det är vår första gemensamma turné? Ja. Nej, men jag minns mycket väl, jag tror att det var i Sheffield efter gigget, vi skulle gå till hotellet och så blir det världens jävla slagsmål efteråt, kommer du ihåg det? Nej. Man får parkeringsplatser utanför arenan, fulla engelsmän. Och vi duktiga människor, vi ringer ju polisen. Vi har inte polisen i närheten där, vi gick ju bort. Vi kanske gick och hämtade och där tror jag. Så det var svårt. Så vi sa, okej, nu får ni komma hit och fixa, det här är inte okej. Brödra luktelig. Och det slutade med att de tog hand om det där och sen posade vi med snutan. Ja, på bilar och det var jättetrevligt. Jag tror det slutade med att de tog er istället. Nej. Ni var laglydiga. Shit. Sen var det ett mindre ställe, har det Whitley Bay eller Cardiff. Jag kommer ihåg det. Brinna i taket någonstans där, kommer du ihåg det? Ja, det är Cardiff. Jag körde Heaven on Fire och så började brinna i taket. Jag får mig till Cardiff.
Och då kommer jag ihåg, för jag stod framför Kawasaki, tror jag. Och jag bara, ursäkta, det brinner där liksom. Och då liksom var det någon som kom. Jävlar. Antingen håller jag på att bli gammal. Jag kommer ihåg att det hade jag ingen någon om vad det var. I och med att man ser nästintill identiska konserter. Inte fan vet jag när det brinner. Det var ett ställe, det var så jäkla lågt. Ja, jag tror att det var Whitby Ice Rink. Det var det då. Whitby var lyckligt. För Cardiff var rätt ut all hall här för mig. Inte så stor, men den var... Sen Plymouth var bra. Plymouth. Ja. Hur långt ner det var ett litet auditorium. Där i princip de som satt på läktaren var 10 meter. Alltså parkettplatsen var inte många platser. Det var kort. Och sen var det liksom läktare så att alla såg ju kanonbra. Men det kanske var 2 500 pers. Det var ju lite som Dalhalla det här. Lite som Dalhalla inomhuset. En föreläsningssal. Det är häftigt. Det är lite kul att se att de är så. Men alla ser jättebra. Alla får bra. Och jag kommer ihåg att jag satt på läktaren och plåtade med 200 mm en kort tele. Och plåtade då när Gene sprutade eld. Och var ganska... Jag fick en närbild tyckte jag. Så naturligtvis bara sitta där och plåta helt perfekt. Jag fick väl ha någon skymke över mig. Eller tänkte jag. Man hade blivit slängd x antal gånger. Ja. Men jag hade nog pass. Men jag fick ju sitta där. Men... Ja, men du hade nog pass. Men det är ju bara 3 första låtarna. Ja, och där kan man också diskutera länge just behandlingen. Men det var väl där man bekantade sig med Gary Corbett också. Så jag säger det inte det. Vad gjorde han på Levenström? Spelade han sig? Han var med på det. 88, 90. han var med 88 också. Ja, det vet. Att han var med 2, det vet. Vi var väl en av de få tidningar, eller ja. Du plåtar ju han live när han står. Ja, han står ju där bakom skyddet. Vissa i publiken såg ju när han sitter. Så han fick vara bak. Tyvärr, då går ju under, eller bredvid scenen på golvet typ. Vi hade ju bilder, jag tror det var med Destroyer och allt. Ja, men jag tror man vill. Man skulle ju kunna ha gjort så himla mycket bra grejer med en syntkille upp på scen. Hårdrocksynt, på riktigt alltså. Sabbath hade ju Jeff Nichols, han satt ju där på podium precis. Och han var ju aldrig fullvärdig medlem, men var ju ändå betydande. Det var ju mer lite. Han fick vara med på ett hörn. Så keyboards. Jag kommer ihåg Gary Corbett, han var ju med i ganska många år där ju. Så kommer jag ihåg han berättade, helt plötsligt så skulle han inte få åka med Kiss. Utan då skulle han var förpassad till crewet. Jaha. Ja, men du får åka med crewet. Och då tyckte han det var inte så bra liksom. Och sen var det bara värre och värre och värre. Och till slut så, han pallade inte med där längre liksom. Jag vet inte om man fick kicken eller om man slutade själv. Men det jag minns var den sista med honom då. Otroligt bra fråga. Jag vet inte. Så att jag kom inte på efter 92 nu världsturneringen, då var det ju inte här unplugged och hela den här skiten. Ända fram till återföreningen. Och då, sen var ju inte han där. Nej, det var inte lite 2 år sist. 92-93 måste ju vara precis. Det måste vara sist. Jag tror han var väl inte från 95 spelade jag. 94 var de i Sydamerika. Ja, men jag vet inte. Nej, men jag vet inte när han försvann. Men jag vet i alla fall han berättade att det han spelade på scenen, det var ju samplad gitarrljud. För att Paul ska kunna hoppa runt och grejer. Så han spelade mest... Stärka lite. Ja, så att man inte skulle märka att Paul inte lirade. Plus att han körade och sådana saker. Men när han slutade eller fick kicka, jag minns inte. Då tog jag med sig alla grejer och drog. Och så tog de in en ny kille. Och så var ju Paul förbannad då liksom. För att de hade ju inte de här samplade grejerna som de hade kört. Och han sa ju som det var, men det är ju mina ljud. Det är jag som har gjort de här ljuden. Det är ju mitt. Vill ni ha dem får ni ju betala. Jag kan inte bara ge bort. Det här är min produkt. Och det var ju inte. Men han fick väl ändå någon slags upprättelse, för han var ju med på Stanley på den lilla turnén så han gjorde. Men det var ju innan. Det var innan. Kan vi stryka det? Det var inte det eller vad? Nej. Men det är en intressant information att han var med där. Det är väl där Paul träffar. Nej, han var ju på 88. Crazy Nights redan. Och så drog han med där. Men där gick det ju rykten då, om man ska vara så, att Eric Carr fick ju inte vara med på den. På Paul Stanley solo. Men det var inte ens påtänkt. Han ville göra någonting. Ja, men Eric Carr var ju sur för det.
Ja, men han var ju lite en osäker kille. Ja, han kände jag, nej men då är det säkert han som blir Kiss nya trummis. Vilket han blev till slut. Men han var ju, det var ju därför de hade så mycket, det var så spänt däremellan han och Paul där 88, 89, 90. Det var ju mycket för att han var lite osäker på sin position i bandet. Och inte för att vara den, men jag tänkte att men Paul kan ju bete sig ibland som en mobbare tycker jag. I sin egen attityd speciellt mot Gene många gånger när man ser intervjuer när han tycker att det är roligt att håna. Men det tål ju Gene. Så det... Jo, men ska det väl ingen Eric Carr kanske inte tål. Men det spelar ingen roll om man tål det eller inte. Det är ju inte snällt att göra det, att man hånar den. Jag kan förstå Eric Carr, för jag menar just det här, man får saker i huvudet. För jag har ju pratat om de här åren som jag har känt att alla vi ska jämföra det med Eric Carr. Nej, Moni. Nej, inte Eric Carr. Psykisk ohälsa. Alla har mer eller mindre någon form. Eller osäkerhet på sig själv. Man behöver hela tiden bekräftelse. För fan, det där är... Ja, det är som du sa Ulf, att alla tål ju inte lika mycket. Gene, han kan nog tvätta av det och det rinner av honom. Idag har ju så självgaset, de kan nog ge på varandra fram och tillbaka utan att det händer någonting. Sen handlar det också om vilka personer mot vilka. För jag menar, om du till exempel skulle säga något taskigt på mig, då skulle jag ta det på ett visst sätt eftersom vi känner varandra så pass bra. Men skulle, vi säger Ulf. Som du inte känner så väl. Du känner, men känner inte så väl. Ja, utan jag vet inte riktigt så att säga. Vad är ni ute efter? För jag menar, återigen, och sen funkar ju folk så himla olika med det här. Men just det här, om man får en sak i huvudet, för det är så jävla svårt att bli av med. En fråga när det gäller det här 92 Revenge-turnén där. Fick ni några vibbar att det kanske skulle bli aktuellt att ha en Europaturné? I hela Europa med Revenge. De pratade aldrig om det, det var bara England. Ja, när jag för mig, om du minns, jag kommer inte ihåg, men jag för mig när de gjorde den här. De åkte ju till England bara för att Jal gave Rock'n'Roll to You varit en superhit i England. Så då hade de den här 8 giggen. Sen var väl nästan, USA-turnén var väl nästan bokade för mig när de var i England. Ja, den var bokad. Ja, så att det var... Men de pratade ingenting och sa vi kommer snart. Nej. De var ju i Stockholm efter det turnén och gjorde lite PR för Revenge och sånt. Då hängde man ju på Sheraton. Det är ju Gene. Ja, när jag står där och smörar till Gene med mina bilder. Nej, men jag vet att då brydde man ju sig inte om de kom till... För då hade man ju kommit in i det läget att om inte de kommer till Sverige, då åker vi dit de är. Så jag brydde mig inte om att Kiss inte kom till Sverige. Det var inget problem. Utan då åkte man ju till England. För då, men det är klart, för jag hade ju tänkt att först åka runt och plåta i England, Skottland i 2 veckor. Innan Kiss-turnén började. Det blev det inte så. Men då var det ju så lätt. Klart att de åker på turné i USA. Ja, men då åker vi till USA. Det var bra. Lite mest att ni reflekterar lite. Nej, jag ger långt efterhand. Varför åkte de inte runt på Europa med en sån platta och en sån show? Det är klart man... Har inte vi fångat upp en intressant grej? Eftersom de vägrade turnera i Europa under ganska många år. Inte vägra, Bernt. De var inte intresserade. Det var lättare. Ja, men vad det än var så var de i alla fall inte här. Och i och med att det fanns väldigt mycket Die Hard Kiss-fans. Och precis som du säger, Ulf. Fan, om vi skulle åka till Kiss istället. Och sen sätter det här igång. Det sätter igång någon slags lavin. Det är ju fler och fler som har kontakt med varandra. Det är fortfarande innan internet. Jag skulle väl säga med att det var tvungen att sätta igång. För som Ulf säger, vill jag se dem då får jag åka över pärlen och titta. Jag har inget annat val. Men hur mycket skivbolagen inblandade här? I och med att Kiss inte sålde speciellt mycket skivor och kanske Hot in the Shade. Jag vet inte hur Revenge sålde i Europa heller eller i Sverige. Så att det är väl de som säger nej, det är nog inte läge att komma till Sverige nu för att vi kanske inte skulle sälja ut med en halva hovet, va? Eller någonting. Jag vet inte. Har du som kanske var i branschen där, hur gick resonemangen? Nej, jag hörde ingen sånt snack alls. Att han då på försäljningssiffror. Ja. Men det var ju likadant, det har nu ett sidospår. En av anledningarna till att Rush aldrig var i Sverige, det var att de sålde för få skivor. Skivbolagen vågade inte ta hit dem. Men när väl Rush kom, fyllde de i Globen rätt. Därför att Rush är Rush.
Och jag tror att Kiss hade spelat. Ja, det finns en. Hade Kiss spelat så gjort ett gig på Globen 92-93. När de på något sätt ändå var hårda och tuffa. Ja, då hade det dragit. Om inte slutsålt så hade det varit mycket folk. Det hade gått hem. De hade lätt fyllt Isstaden, tror jag. Lätt Istad. Och jag tror att inte Globen hade gjort bort sig heller. Även om det inte hade varit någon hysteri som för det bandet förtjänar ju uppmärksamhet, precis som Johan säger, så kanske här är den tajtaste sättning de någonsin har haft. Hur duktig Tommy Thayer och Eric Singer idag är, så är det ju ändå musikaliskt rätt begränsat. Då var det ju fan riktigt jävla bra. Ja, men jag måste säga, jag tycker med Tommy och Eric nu också, det är bra. Det är tajt. Det är tillrättalagt och det ska vara liksom men hur länge har de inte turnerat Hell of the Road med i princip samma låtlista? Tänka på covid. Låtlistor och sånt är ju boring. Som sista New York-grejen där, det var ju tråkigt. 2 exakt samma grejer. Men hur det är framfört ändå. Fruktansvärt proffsigt. Det är proffsigt. Folk kommer att bli galna, men Tom är i dagsläget 1000 gånger bättre gitarrist än vad Ace diskuterade. Ace är väl inte bästa längre. Men Ace, vi försvarar Ace och sätter han känslan. Ja, det har han. Känslan. Han vacklar fram munnen och sånt här. Vad bra. Då behöver inte jag försvara honom. Nej, du behöver inte försvara. Jag tänkte säga tvärtom, man har ingen känsla. Det är därför det kan vara lite svårt om man inte hör så bra alltid. Då får man spela lite högre och sånt här. Men när ni ändå var där 92 och såg det här, åkte ni till USA sen såg jag Bens turné? Rio. Ingen av er var sugen? Nej, men du vet, en hel turné som var man liksom klar. Men det var ju mycket större sen i USA. I början, ja. Ja, och sen var ju ett annat. Det är annorlunda, men jag menar, de spelar på så stora ställen i England också. Det var inte, vissa var ju lite mindre, men jag menar, vem? Jag vet att jag tänkte att det här hade nog varit coolt att åka över och se den riktiga Reverse-turnén. Men det blev inte så. Jag kan tänka mig att ekonomin spelar roll. Att det var inte bara att plocka 30 för 50 000 eller vad det går på. Alltså, vi på den. Ekonomi som spelar in. 24, jag vet inte om jag hade det så jävla fett då. Så då fick man ju lägga pengar på några speciella. Prioritera alltså det. Ja, prioritera. Ja. Nej, men jag var ganska nöjd efter den där 92-turnén och jag kände att... Vilken turné var det sen ni åkte på efter det? I sådana. C6. Ja, och sen var det ju 96, så vi var inte med på de här unplugged-historierna i Australien. Men ni gjorde ju fan-tidningen i alla fall. Ja. Hur fick ni informationen till den? Sökte du kontakt med andra? Ja, men det var ju, man fick ju skrapa ihop. Det var inte så lätt innan internet. Så att det var ju bara att försöka få ihop material till ett nummer. Ja, men det var ju den som vi gjorde efter 92-turnén där. Som jag och min kära bror satt och knåpade ihop. Ja, jag gjorde ju 2 helt själv med Tippex och skrivmaskin och gnuggbokstäver. Den där tiden. De 2. Och sen gjorde vi 3:e. Då var det ju på riktigt. Då var det gjort på dator. Ja, och då var det ju lite proffsigt. Så jag gjort på datorn efter de här svartvita numren. Ja. Den sista svartvita var gjort på dator. Men vi pratar den från mitt Ja. Den så vet jag att jag och min bror satt och slet med ihop. Där vi har det här mycket special från den här turnén. Ja, det var en hela den på den turnén. För det kommer jag ihåg när man hade det numret, man satt och tittade. Ja, det var mycket från det. Men sen efter den så ringde jag dig, va? Sen var det Destroyer. Jag kom dit tack vare Kenneth Bengtsson då. Just det. Som sa att det är en kille i Sätra, så han har en Kiss-butik. Vadå Kiss-butik? Jag fick inte ihåg det. Det är en videobutik med Kiss-hörna. Okej, då hänger jag med. Jag tänkte, vadå Kiss-butik i Stockholm ute i Sätra? Men lever på det, lever bort bara. Så vi dit och då träffade jag, det var ju direkt på G på en gång. Och så gjorde vi tidningen där. Kvällar och nätter. Ja. Så att vi här efter jag hade jobbat och så kom ni dit. Men när pratar vi nu? 98 va? 99? 90 från... 94 va? Nej, 95. 96 kom... januari 96 kom första numret efter första Expo. Var det så? Ja.
Januari 96 där kom det. Och sen kom nummer 2 ganska snabbt efter. Ja, det gjorde det. För då hade du fått blodad tand och du tyckte det var jätteroligt. Det är klart. Det var ju fantastiskt. Och sen var Men var det ni två som körde det här då? Det här är Det var du och jag, Anders Ringman. Anders Ringman och du hade mer än någon till. Kenta Klang tror jag skrev lite ibland, tror jag. Men det var nog bara du och Anders Ringman som kom på besök till mitt jobb. Ja, men det var ju vi 3. Ja, vi 3 samma. det var inte jag längre. Då hade jag... Anders Ringman satt och rättade texter i en dator och jag satt och layoutade. Och så gick Johan däremellan och tittade. Ja, det ser bra ut. Jag ser bra ut. Kontroll. Någon måste ju chefa. Den Kissbutiken. När föddes den och när stängdes Vi den? startade 94. Det är så pass sent. Men det är en videobutik då. Det är video, CD-skivor, vinyl, godis, flipperspel. Och det var ju hyrvideos på den tiden. Men sen hade du byggt den här jävla biosalongen där inne. Jag hade en biosalong. Det gjorde vi om senare till Solarium. Jag har hört det Solarium. Han var Solarium där. Man fick mer pengar på det. Och så var det ju stora Kiss-avdelningen där då. Som räddade hela butiken. För att alla de här kanalerna dök upp. Nej, vad heter de här? Filmnet. Ja, film. Ja, det, All videouthyrning. ja, det var ju första videodöden där. Sen, men så kom det tillbaka sen. Ja, men Kiss-avdelningen räddade ju allt. Så det var ju folk vallfärdiga dit. Det kom en kille, tog tåg ner från Kiruna. Var där i 4-5 timmar och tog tåget och åkte hem. Men sen var det väl häftiga var väl också att Vinnie Vincent har ju varit i butiken. Flera gånger. Ja, det är det. Flera gånger. Det är mäktigt. Han har gått. Varje gång vi var nere i butiken. Johan, kan jag bara ringa och kolla om min telefonsvarare i Nashville? Ja. Det var, så vi låter vänta ett tag och kolla. Det är dyrt att ringa till Metsu. Fast telefon liksom. 10 kronor minuten. Men I den intervjun där gjorde vi telefonintervjuer med Ace. Gjorde vi och det hade mycket. Det var ju liksom Kiss Army Headquarters och det där under många år. Ja, vi hade ju, det kom ju nummer rätt så flitigt där och sen tyckte du att det var dags att gå i pension. Ja, men jag har ju hållit på med det här sedan jag tog över 88, va. Efter 11-12 år så tyckte jag att nu räcker det. Jag tror att det är cred till Niklas Olsson här. Jag tror inte folk fattar. Du vet ju hur mycket jädra jobb det tar och timmar det tar att göra en sån här fanclub-tidning och hålla i allt det. Ja, för på den tiden var det ju i stort sett bara du och Anders Ringman som gjorde alla texter och tittade igenom alltihopa. Ja, och jag skötte allt med medlemmar, posta, skicka grejer. Det är ju rätt ensamt och det tar mycket tid och man blir inte rik, kan jag säga. Nej, men du blir ju rik utan erfarenhet. Men det jag kommer ihåg fortfarande här när du sa att nu ska jag lägga av. Nu är jag klar. Fick du chock då, Marco? Jag har varit lite förvånad. Så. Och läsa så? Nej, jag är lite ledsen. För sen säga, ja men det kommer en kille som är jättebra. Okej, du lugnade dig där och tyckte att han är jättebra. Sen kan man ju diskutera om han var jättebra eller inte. Nej, det är inte riktigt. Det var ingen dröm att jobba med och som tur så kom ju Niklas istället. Ja. Så att det var stor skillnad på det här sättet. när ni pratar om de här grejerna, jag helt plötsligt bara minns jag allt jävla bök och jobb som även var på 70 och början på 80-talet. Och sen så besökte vi Trollhättan Rock City, om det nu är 17 eller 18. Nej, 16, 15 och sånt där. Och jag blev övertalad om att åka till Trollhättan, sitta i en panel och så bara tänka det. Jag såg den där rädslan i det. Ja, men hade inte du då agiterat ner det? Nej, det var ju det. Vilken jäkla tur att jag gjorde det. Ja, för nu är du tillbaka. Ja, och det är liksom ett fåtal människor som då har gjort det här jävla jobbet. Och de fattar inte hur mycket de egentligen har gjort. Men det som är intressant, för vi satt ju en panel. Det var du, det var jag, det var Niklas. Det skulle ha kommit en till som inte dök upp. Men när jag liksom hör på det jävla jobb som dels du hade lagt ner och sen även det som Niklas Olsson har lagt ner och lägger ner, så bara tänker jag, fan orkar ni? För att jag kämpade under ganska många år och jag tyckte att visst, det var jättekul, men det var ett jävla slit och ett jävla kämpande som jag tror ingen som inte har drivit fanclub
förstår. Ja, men man kan ju säga att redaktionen var väldigt liten på Johan Kihlbergs. Jag vet inte hur ni arbetade då med tidningen då. Så att ni och Knåpa, han stod som en direktör bakom eller? Nej, jag vill ju bara bilder. Ja, vi var Marre har ju levererat bilder. Framförallt då runt 92 där kanske. Men sen blev man ju involverad och skriva också vid några tillfällen. Så vi gjorde väl lite konsertreportage från den tiden. Nu kommer inte jag ihåg. Ja, då skrev vi Destroyer. Jag gjorde ju det några gånger där, vet jag. Då var det Hårfager. Men det var ju säkert jag som... Alltså jag tjatar säkert på er att kom igen, skriv någonting. För att man kan inte göra allting själv. Och det hade ju de som bildbank. Där är det garanterat bra bilder. Jag hade Mats Uffe och Micke Johansson. Ja, men det var inte ofta han kom med bild. Ja, det var när jag frågade efter. Vi fick exklusiva bilder från 92 där jag har fotat med Hollywood och sådär. Och sånt där hjälpte ju väldigt mycket. Jävla lyx ni hade. Men den redaktionen var ju liten. Jämför du redaktionen som är idag? Det går inte att jämföra. Där vi sitter Niklas på ordförandepost och så sitter jag med layout och så har vi Emil, Ronny, Magnus är med på ett hörn där också. Så har vi Stefan. Då. Så att det är en större gäng och där har ju Ronny och Emil drar ju ett väldigt stort lass på texter och sånt där. Så att nu går det ju rätt så bra. Det går fort också. Det är Jag känner mig rätt ensam när jag satt. Ja, det var ju... Plus att nu kanske det är mycket bättre, men på den tiden det var ju så jävligt mycket klagomål och grejer och sånt också. Sen hade jag... Du hade ju ändå en fanbas, det var ju många. Jo, men jag hade ju problemet att jag tog över Kiss Army Sweden från en kille som hade haft det några år innan. Som hade misskött det som satiken. Det var inte jag. Och då, nej. Och då... Inga nämnda, inga glömda. Nej. Jag vill bara vara nöjd. Då tycker jag tar all skit för vad han hade gjort. Jag fick skriva, jag vet inte, hundratals brev. Jag har inte med det att göra. Det här är helt nytt nu. Ta upp det med den personen. Och du fick så mycket. Massor. Har jag skickat medlemsavgift ett år sedan? Jag har inte fått någonting. Ja, men du har inte skickat det till mig. Nej, Helt det är fel person. Det är fel person. Ja. Jag av till den istället. Så det var ju lite tungrot i början där. Jag vet bara så Stor tack. att du sa att det var ett himla lyft när vi körde Destroyer där. Ja, men det var... Med färgomslag och alltihopa. Och vi vart järvare och sånt här. Och vår stora första reportage var ju Kiss-expot. Första som var från det. Ja, 95. Kiss Convention. Kiss Convention var det. Det var då innan det var förbjudet att använda det ordet. Men kom du ihåg det att när de själva skulle göra sina Kiss Convention, då tog ju beslag på namnet. Ja. Jag struntade ju det. Under alla år, alla Kiss-konvent jag gjorde. Jag tror jag använde det i alla fall. Jag hade annonser i Aftonbladet, Kiss-konvent. Jag bara, nej vad är det för larv? Kiss-expo, aldrig. Så det hette alltid Kiss Convention så länge jag hade det. Men då kanske hade varumärket i USA. Det kan ju vara så enkelt också. Eller så bra. De gick ju ut med brev till fanklubbar i hela världen och sa att det här får ni inte använda. Och jag sa... Har du diskat dit det med Paul Gino? Massa gånger. Oj, oj, oj. Långa nätter. Men den här perioden där 95, den här expot vi hade där. Eller som du och... Det var ju ett magiskt. Jag string. Det var ju otroligt bra. Bästa expot ever. I och för sig, där med Vinnie Vincent var också... Ja. Men hur många var det där? Jag kommer inte ihåg. Kållersborg. Ja, det var ju så jävla mycket folk på mig. Men det var ju fullsatt. Och jag minns att det var kö från Kållersborg ända upp till Slussen. Ja. Men jag vet inte, fullsatt Kållersborg 750-800 kanske. Det var ett jävla drag i alla fall. Ja, men de tar inte in mer än... Jag tror att det var 750. Men var det 2 convention där? Eller var det 3? Det är många... Det var flera, men det var ju 2 som jag har. 2 med Kihlberg, 1 med Niklas. Men Vinny, var det första gången? Det var då där jag brukar kalla att Johan Kihlberg fick storhetsvansinne och skulle ha 2 dagar efter varandra. Ja, men det hade funkat om inte Gerhard Wimmer hade gått ifrån. Vi hade han körde ju resten av Europa. Var det han som förstörde alltihop? Ja, men Gerhard Wimmer körde ju Vinnie i resten, Kiss Expo då, som han kallar det för, i resten av Europa. Och då var det liksom, vi hade gjort upp att jag har Sverige. Så kan du göra bara du vill. Och då tog jag 2 dagar. Sen bakom min rygg så bokade jag han på Malmö och Göteborg också, eller vad det var. Jaha.
det var ju dumt. Så att hade inte han gjort det, då hade det blivit 2 fulla dagar. Jag är övertygad om. Dessutom osminkad i 13 år, men i helgen åker färgpaletten fram. Förre Kiss-gitarristen Vinnie Vincent är på Sverigebesök. I helgen är det dags för Kiss Convention på Kolingsborg i Stockholm. På lördag och söndag bjuder man på klassisk Kiss-musik och mängder av samlarobjekt finns representerade. Som extra krydda har arrangörerna Kiss Army Sweden också bjudit in Kiss gamla gitarrist Vinnie Vincent. Och för första gången på 13 år kommer han att sminka sig som på den gamla goda Kiss-tiden. I'll be putting on the Ankh, my makeup for the convention. Yes, it's the cross here with the circle on top, the loop, and it's an Ankh symbol. It's called it's an Ankh. It's Egyptian for life, and It was a long time ago. it was a long time ago. It was 13 years ago, but it still feels like yesterday in some ways. Some ways it still feels like no time has gone by. And then sometime it feels, it was 13 years ago. Kiss is a great band. I'm very lucky to have ever been a part of them. But we had a fantastic chemistry. And I think we wrote classic songs together, material that I'm very proud of, And it lives on, And I think Kiss is a myth that has now become bigger and bigger. Vinnie, han saknar sina gamla bandkompisar. Men han förstår också att tiderna, de förändras. I'm like a leaf, wind blows and it takes me, And, okay, I'm over there now. And I'm very happy in my life now, very, very happy. It's taken a long time to be happy. It's not easy. Kiss was a very happy time. We wrote great songs. We had a great band. I met great fans. Then from Kiss, I had my own group called Vinnie Vincent Invasion, and that was in 1988. And this album here, this took 8 years now to be born because this is my own record company, and I had to mature as an artist. Ja, det har tagit Vinnie Vincent 8 år att bli fri från kontrakt och skivbolag. Nu har han tagit det säkra för det osäkra och startat en egen etikett, Metaluna Records. En EP med Vinnie Vincent har precis släppts och hans 3:e fullängdsalbum kommer i höst. If it wasn't for Kiss, I would not be here. I wouldn't be Vinnie Vincent, I wouldn't have the chance to have done this, And I wouldn't be here to say hello to the fans. So Kiss, if it wasn't for them, exclamation mark, I'm there for Gene Simmons, Paul Stanley, my friend Eric Carr, who's no longer with us, Ace Frehley, Peter Criss. I'm there anytime, any place, anywhere. I'm always a part of them. Det var ju synd. För jag kommer ihåg när vi gjorde första Destroyer, då gjorde vi ju redan, vi hade ett reportage om första konventet och sen kom det ju annons på baksidan av tidningen redan där. Ja. Att nästa konvent med Vinnie Vincent, och det var ju redan stort alltihopa där också. Och det kom ju mycket gäster och det var ett himla bra drag. Så det är 3 stycken bra event som har varit på Kolingsborg. Det var dina 2 konvent och sen har du Niklas med bil och riktigt bra event. Det var inte lika mycket folk då, va? Jo, det var mycket folk. Ja, men det var inte lika samma drag som det var när, för då vet jag, då var det ju precis, det var ju... Så inte som första, då var det väldigt mycket. Det var ju säljare. Och det roliga är att alla som sålde där, de har man lärt känna. Jag kände ju inte Niklas stå på det sättet, men jag har ju bild med Niklas när han står där och säljer. Johnny Fredriksson, han var ju där också och håller på. Men ni kom ju sälja från hela Europa det första konventet. Det var ju fantastiskt. Och sen att jag hade ingen aning, det var ju Tony Rosenholm som berättade att det var hans Kiss Story-bok som alla fick bläddra i, som han stod bredvid och övervakade sig. Ja, Tony var väl en av dem. Vi hade ju en tävling, Rita Vinnie Vincent. Ja. Han var ju en av dem som fick... som vann. Vi fick träffa Vinn tillsammans med bland annat Carl Linnaeus.
Just det, han var ju också med där. Ja. Yeah. Ung, väldigt ung. Väldigt unga då. Det är lite häftigt att de personerna sen har fortsatt den vägen med Kiss. Ja. Men det var ju magiskt kul att få spela med sminkad Vinnie Vincent. Det var ju... Men vad var det med skadan där? För det är den skadan som har satt spår på Vinnies karriär resten av livet. Att det aldrig har blivit någon skivor eller någon. Ja, men han hade klämt 2 fingrar Ja. i den här högra handen i en bildörr några dagar innan han kom till Sverige. Ja. Och alla sa att det var bullshit. Men han solar, jag vet inte om ni vet det. Han spelar inte så här. Men han solar ju med alla fingrar. Väldigt speciell. Alla ska fläskas nåt. Det är väl någon country-spelstil. Så på konserten där, då fick Anders ta alla solon och så. Men sen på måndagen efter, då tog jag med han till min husläkare. Och det var ju sprickor i 2 fingrar. Så han fick ju sån här stålskena som han hade resten av turnén. Någon stålskena och så var det bandage och grejer och hej och. Så de nu som har hävdat i alla år att det här är bara bullshit, det är det inte. Aha, nu vart du glad. Ja, titta, nu vart han glad. Direkt när du ska ledda den in. Ja. Men efter det där så har han ju inte åstadkommit någonting vettigt. Men då drar ju på hans psyke och Du menar att det är egot och inte handen? det har inte nog med spelandet att göra. Utan det är här inne som inte är kanske. Jag tror det var så här Stockholmssyndrom. Nej, men han lever någon konstig fantasi. Ja, det Ja. Men håller inte han på med något projekt? Och så på sen 96. alltså det står hela tiden att nu vill det släppas gitarren tillbaka och helt på. Det vi undrar, kan Karl spela överhuvudtaget? Det var den enda som jag tyckte var smog i bägaren. Det var när han... Var det andra dagen han signerade skivor eller var det samma första dagen också? Han signerade båda dagar. Det var då. Men andra dagen så vi ställde ju in den. Ja. Men vi höll ju ändå öppet. Och då satt han ju hela och signerade. Var det då det var så himla hög musik den här skivan? Jag gick fram och sänkte 20-30 gånger och han bara Johan, höj. Ja. Och det var fruktansvärt. Det lät inte. Men det var Han promotar sin egna plattor där. Ja. det här singeln han släppte. Det. Euphoria. Du får försvara din... En fråga där som jag tänkte säkert, Bernt, hade inte du någon aning om att Vinnie var i Stockholm? Inte den blekaste jävla aning. Det däremot... Det var en jävla välisolerad garderob du hade, som du inte visste någonting. Nej, men Han var här i 10 dagar, Bernt. ja, vem sa det till mig? Han var minga hela tiden. Ja. Du levde en annan tid då, va? Ja. Jag menar, jag vet ju till exempel då som när du hade din Kissbutik. Jag hörde talas om den och så tänkte jag att dit får jag inte gå. Det är läskigt. Jag kan få stryk. Vi var inte oroliga för att stryka. Ja. Han är frågan. Ja, det är konstigt. Nej, men jag säger det. Det finns ju ingen verklighetsgrej, utan det här är ju i mitt huvud som det här fanns. Men det som jag tycker är fascinerande i alla fall med 95 och 96, det är att jag har hört talas om dem i efterhand. Långt jävla efter. Så hörde jag talas om att det hade varit någon form av Kiss-convention på, som jag hörde, Bobadilla. Fast det var Ja, det var Koningsberg. Ja, precis. Same but different. Och så det är såna här grejer som jag tänkte, hur fan kan jag ha missat allt det här? Men det är ju inte så himla konstigt. Om man inte... Och de är klassiska. De är klassiska. Ja. Och det är så tack Johan att du gjorde det. Ja. Och det som jag hör är ju att det är så de klassiska, men det var de här besökarna som gjorde att så mycket annat satte fart. Alla personer som, vi bara pratar om dig, alla personer som du lärde känna, som du fortfarande har kontakt med idag. Och jag har ju mycket av både om
t-shirtmakaren och Ja. marknadspresidenten och det finns ju så många mer människor också. Och jag tycker det är så otroligt fascinerande hur en sån här grej kan ge så mycket avtryck decennier senare. Jag tycker det är helt fantastiskt. Så den känslan då, vad jag vill minnas, är ju att då var ju Kiss ett passé. Alltså det var helt passé. Gick man på en Kiss convention, aha, de gamla sminkgubbarna, liksom, det är väl ingen som bryr sig om dem längre. Även om det fanns fans fortfarande som vi som ändå brann för det, så var det ju ingenting som det pratades om, och då skulle de komma till Sverige, då så skulle de kanske inte sälja ut någon större arena. Men den hypen som vi ändå kände där, att det är ju någonting på gång här nu. Det var ju strax innan inte vi har plagg och allt det här var tills, och så sköt det höjden och blev en explosion av popularitet. Så att vi visste ju att det hände ju någonting i det här. Det var redan då. Ja, men rykten var ju att den här unplugged-grejen hade väl varit. Ja, det fick bilder från TV. Det hade ju inte sänts än, för det var de här på att börja producera. Det hade redan ryktet att de skulle återförenas hade börjat gro. Man fick inte prata om det, kändes det som. Men några visste ju om att det här, vänta bara, det kommer något stort. Ja, det är en liten notis i tidningen här för. Ja, vi hade. Ja, jag har för mig det. Ja, men vi hade längst bak, tror jag. En jätteliten så här Kiss kanske åt. För det var Det var någonting. någon sånt här jättekonstigt liten text där. Men hela den här grejen när du överlämnade, som jag funderat på här, när du överlämnade Kiss Army Sweden till Stefan Lundström då, hur fan fick du med, var det ZTV eller vilka det var som kom, eller var det musikbyrån på TV? Nej, det var ZTV Nytt, va? Som kom och Kom hem till mig. jag gjorde den här stora överlämningen. Vad jag med? Du fotade. Ja. Vi står där, det är jättefint. Vi kommer upp och så ser man hör spiken pratar och man ser att jag står hej och spakar. Man ser kamerablixtar. Det såg väldigt... Ja, men lite grann i Twilight som är det här. En etta i Sätra. Men vi stod ju framför min kissvägg jag hade där, så du såg ju officiellt. Ja, det såg jäkligt stort och pampigt ut att här nu överlämnade, du hade kavaj och grejer. Ja, hade vi hår, Johan? Hade vi hår? Var på den? Ja, var på den. Det måste vara skitlänge. Men så hade du övertalat dem eller var de själva som tog kontakt? Jag minns inte riktigt, men jag vet ju att jag har ju varit på ZTV genom åren och gjort en jävligt massa intervjuer med Kiss och Vinnie Vincent och jag gjorde massor med så här Nyhetsmorgon, Rapport och TV4 och jag tror säkert att jag eller någon annan hintade om det här. Du sa att det är något viktigt som händer i Säter. Nej, men det var nog att jag skulle sluta och de la ju upp det som en Johan Kihlberg sluta som president. Ja, det var när Det var ett helt snack om parafjära nyheter. ja. och det var slogs upp att det här är jättestort. Du har drivit det länge och nu är det dags att gå upp. Ja, men jag hade väl tur. Det var väl ruskig nyhetstorka just den veckan. Så att, men att de skickat helt jävla tv-team med kameror och reporter och allting. Ja, och hon hade ju ingen aning om någonting. Och det dök väl upp någon snubbe där som var sminkad som Kiss också, tror jag. Det var en ung kille. Det var en liten ung. Jo, som var jag fascinerad av din Eriksdalshallen gitarr. Ja. Allt det här. Så de gjorde reportage hemma hos han, såg jag, för att han var fanatisk samlare. Och så sa de, skulle du vilja träffa president? Är det någon som var fortfarande? Jag har sagt om att man håsade upp det här att vara ordförande eller president. Vi har en fanclub, vilket inte smäller inte jättehögt egentligen i min värld. Men de håsar upp det och jag tror att Stefan då som tog över det, han följer med att det här är stort. Ja, nu kommer det öppnas dörrar och nu kommer jag få pass och grejer. Han fick nog lite för mycket hybris. Det var lite hybris där. Det var det som var... Vi kan väl bara kort säga att det var ju tur att Niklas kom in där. Efter ett tag. Så annars hade nog inte Kiss Army Sweden funnits. Överhuvudtaget. Så att Lasse är perfekt. Håller det. Ja, det var tur synd att han inte tog över direkt efter dig. Så att... Alltså det var ju spännande. Både Niklas och du i samma bild där på. Men tillbaka till att det är ett jävligt jobb. Men han hade ju säkert varit bättre än mig och tagit över redan 88.
Man har ju lite tid och... Nej, du ska inte slå ner på dig själv. Du var jätteduktig. Du drev på så fast. Du gjorde tidning. Du gjorde en expo. Du hade dina idéer. Det är inte många som är idiot. Så körde du din butik samtidigt där också. Men det har väl inte samma frekvens i att skicka ut tidningar. För nu ligger väl ni på 2 ganska... Ja, det ska bystade nummer per år. Va? Ja, det ska vara 3, men det blir ofta. För de är ju rätt affär. Får ni ihop till en ny tidning nu igen? Det kommer ju. Ibland kan det ju gå ett år mellan. Inte när du drev. Var det inte så? Max ett år. Ja, men jag såg det. Ja. Men Stefan Lundström, då var det värre. Då var det viktigt det. Jag hade ingen koll då. Jag satte ju alltid... Men han ville ju mer köra evenemang och träffa Kissgubbarna. Det var ju hans grej. Och han hade ju inte förståelsen för bandet riktigt överhuvudtaget. Den kunskap, det hade ju du och det har Niklas. Den här kunskapen om bandet och vilka Kiss är från början. Det hade ju inte Stefan. Och det är inget illa menat med det. Han kan inte försvara sig nu, så vi kan ju inte... Nej, men det var den uppfattningen jag har. Alltså. Ja, den stämmer så. Ja. Men 96 där så var ju du också på nyheter om en annan grej. Du sålde ju biljetter där och i Säter och det gick så himla bra. Jag har för mig att du var med i nyheterna och det är också ett inslag. Nej, men de sålde ju slut på 43 minuter. Ja. Och så hade du biljetter och du vill inte säga hur mycket du sålde biljetterna. Nej, men vi fick ett antal extra biljetter och så fort var det Svala Söderlund på den tiden. Globens biljett. Ja, det var ju. Det ser på det i tidningen. Man kunde köpa lite överallt. För folk inte visste var att, jag kommer inte ihåg om det var Åhléns, men i själva centrum, där kunde man köpa Globen. Ja, det köpte Vällingby här också. Carina köpte ju. Jag hade ju blivit den biljettköpare liksom. Folk hela natten och grejer. Jag åkte ner 20 minuter innan biljettsläpp. Det stod 2 pers där. Ja, det var ungefär som en Carina. Så ringde hon efter 2 minuter. Ja, nu har jag biljetter. Men vad jag skulle säga var, de såg det slut på 43 minuter. Efter 44 minuter, då började folk ringa butiken. Ja, det var redan så fort. Ja, direkt började de ringa. För det var ju den officiella Kiss-butiken. Och 2 veckor, kanske 3 veckor, ringde telefonen 200-300 gånger om dagen. Men drog du in en årslön på det? Nej, men vi får ju bara köpa ett visst antal. Ja, men det lät ju inte så på reportagen. Det lät ju som det gick. Det var ingen reportage om just det. Jo, det är gästårsgång. Jag har för mig att sett det på... När de skulle spela på stadion året efter, då var Ann Järhammar hette hon, va? Var det stadionspelningar i så? Ja, då var hon nere och då stod hon och flashade med såna här... Ja. Med alla biljetter. En kille som lyckats leva på sin hobby är Kiss Fanclub-ägaren Johan Kihlberg. Och hit vallfärdar folk från hela Europa. Och så gjorde vi. Varför startar man en sån här fanclub? Ja, man vill ju jobba tillsammans med världens största band såklart. Och det är Kiss, så att då startar man en fanclub. Hur började det? Det började med att jag började gilla Kiss 76 då. När plattan Destroyer kom ut, och sen var det ju kört. Sen var man fast, och sen jobbade jag några år på deras skivbolag, Polygram då. Så kom man in ännu djupare i Kiss-biten och sen så tog jag över fanklubben. Vad är det för folk som kommer in hit då? Kikar och handlar? Först och främst är det ju renodlade fans då. Men sen är det mycket nyfikna också som har hört om Kiss men vet inte vad det är. Och sen så checkar de en platta och sen kommer de tillbaka och checkar de en platta till. Och sen blir det en tröja och sen blir det mer och mer. Hur många medlemmar har ni? 500-600 nu ungefär. Mycket. Hur ser en speciell medlem ut? I dagens läge ser de ut som vilken Svensson som helst. Det är poliser, advokater, 6-åringar. Det är allt från alla yrkesgrupper. Vår äldsta medlem är väl 45 tror jag. Yngsta är 5 eller 6 år. Du tröttnar aldrig? Nej, bitvis så kan man ju sätta på en annan platta lite då och då. Så här. Men Kiss är ju ett bra band att jobba för. Varför tror du de sminkar sig? Ja, det är ju deras image, va. Istället för att ha vanliga
tråkiga, eller man ska säga vanliga bandet, du vet, som går upp och kör med vanliga jeans och ser ut som vanligt. Då är de en större grej av det hela. Det är en teaterförställning samtidigt som det är jättebra musik. Allt blandat, mixat i ett. Lite skräckkör, allting som en actionfilm som lever, och plus bra musik såklart. Vad har Kiss som andra band saknar förutom make-upen? Det är svårt att säga, men det finns så mycket band som är bra musik, men de har ju tagit det här lite längre. De är ju den ultimata rockshowen. Det finns ingenting som klår dem, och det har de ju bevisat nu på Globen, totalt utsålt. Har du sminkat dig sådär? Faktiskt gjorde jag det bara för ett par veckor sedan. Otroligt. Jag brukar inte... Du vägrar vara sminkad till när vi kom. Nej, men det var faktiskt så här att det finns ett Kiss-coverband som heter Kyss, som är på Stockholm, som är ute och turnerar i hela Sverige just nu och kör hela Kiss-showen med dräkter och smink och allting. Och 2 grabbarna spelar i ett band som heter Lionshare, som är ute som förband till Saxon nu, som är på Sverige-turné och Tyskland, Holland och allting. Så att då behövde de 2 inhoppare till en spelning i Eskilstuna för ett par veckor sedan. Och jag håller lite i deras band, så att då föll det så naturligt att jag fick hoppa in då. Så jag fick sminka mig som Peter Criss för första gången på 15-16 år tror jag. Och rocka lös på trummorna. Ja, det var allt ifrån oss här nu. Vi träffar dig alltså alldeles strax. Anna, har du biljetten du ska? Schysst. Det är till stadion i sommar, så att du inte missar det. Tack. Varsågod. Ja, vad kan jag säga? Vi ses på stadion den 14 och 15 juni, för då är Kiss tillbaka i Sverige. Då kom hon till Sätra-butiken. Ja, men ofta var det ju, alltså det var ju inte alltid lätt att få intervju med Kiss. Och då hörde alla av sig till mig istället. Det var då jag satt... Om man inte träffar Kiss så kanske man är nöjd med att träffa Johan Kihlberg. Ja, men det var ju så. Jag satt i TV4 morgon, jag satt i Rapport morgon. Det var direkt en intervju med P4. Alltså så fort... Ja, men Johan, vi pratar med han istället då. Han kanske vet något inside. Är det ungefär som Alexander Johansson är talesperson för Kiss i södra Sverige, så var du talesperson här i Stockholm och Rikssverige ungefär? Ja, på den sidan. Det var så. Och sen var jag ju med, jag menar, jag var ju på den tiden jag var ju med och delade ut guldskivor till Kiss där. Det var ju skivbolaget som jag inte jobbade på då. De ringde, vore det väl kul om du lämnar över guldskivorna till Kiss? Och det gör vi. Det har ju hänt massor från mitten och sent på 70-talet jämfört med 90-talet. Jag menar, det var ju aldrig någon som ringde hem till mig och sa det att vi har försökt få tag på Kiss här några veckor. Men det var skillnad då, det fanns 2 tv-kanaler och mycket mer. Det är en helt annan mediagrej idag. Ja, därför det som jag också tänker på, det är ju att till konserten 80 på Eriksdalshallen, då hade jag ju pratat med Emma Tenstar och fått rätt till att köpa så många biljetter jag behövde innan. Det var bara knepet att det var ju inte gratis de där biljetterna. Nej. De kostade sig 60 plus 5 kronor i förkör då. Och jag köpte 250 biljetter och som du säger 60 spänn. Och de ville ha cash, alltså kontanter. Så jag gick på banken och så tog jag ut frågan: hur vill ni ha de här pengarna? Och så kommer man då med sin lilla attachéväska som jag hade på den här tiden. Och liksom bara radar upp så här färdiga buntar. Man känner sig som en sån här knarkbaron eller något sånt. Men vad skulle du med 250 biljetter till? Jag hade ju 700-800 medlemmar som ville gå till. Ja, du sålde då vidare de här biljetterna med kanske lite avans till medlemmar, eller var det någon form av ideell? Det var ju liksom, men frågar mig, jag har ju alltid varit ideell. Jag har ju så jävla svårt att ta betalt för sånt. Jag har ju också en historia av att fixa biljetter och höger vänster, för jag köper snälla. Uffe Lorenzi fixar alltid biljetter till alla konserter. Jag stod först i telefonköer och visste hur man skaffar plåtar till alla. Jag tog ju knappt en spänn extra för alla de här grejerna. Så
Jag har förlorat mycket pengar, men jag har inte mage att sälja biljetter till någon form av överpris. Om en biljett kostar 350 spänn eller 325, ja då kanske jag tar 350 då. Bara någon form av symbolisk belöning för att jag har varit och fixat det med het åt folk. Men Monsters of Rock 84, då köpte jag ju 65 biljetter på ett bräde. Och folk kom hem med cash till mig. Du har fixat biljetter, du vet, när jag skulle betala, det hade ju mynt. Den blev ju vansinnig. Står och räknar mynt i timmar. Liksom. Att betala de här 20 000 spänn eller vad jag skulle betala. Korv och ketchup. Och, för den historien hade jag fått höra sen vi var i Trollhättan. Alltså som är med i boken där. Jag vet inte om den är med i boken. Ja, det är från Los Angeles. Jag har bara fått höra den liksom direkt ifrån hästens mule. Det var inget märkvärdigt. 98 så var vi hade ett Kiss-konvent 98 på Hard Café. Med Kiss coverband och allt vad det innebär. Och vi hade en tävling. Första pris var att åka och träffa Kiss i studion när de spelade in Psycho Circus. Ja. Så var det en kille, Tobias, om jag minns rätt, bandet där. Och vi var sponsrade av TWA, gamla flygbolag. Så vi hade spons på resor och allting. Så jag och han åker över och vi får aldrig träffa dem för att någonting är strul. Och jag tror att det har mycket att göra med att det inte skulle komma ut att Pete Race inte spelar på skivan i princip. Förutom en låt eller vad det är. Så det var ingen träff. Syns den artikeln i Dislogia? Känner ni den var med där? Den är med. Jag för mig här känner att den kanske med. Du nämns lite att han berättar om den resan. Men det står ju mycket om själva konventet hade vi ju stora grejer i Dislogia. Ja. Men vi träffar inga Kiss-gubbar. Men vi är ute på kvällarna såklart. Los Angeles, Sunset Boulevard. Jättemysigt. Så är vi på en krog. Om det är Rainbow eller någon av de här klassiska. Och jag är där med dem. Eller med han och Chris Holmes vet jag är där från Wasp. Vi sitter i baren och snackar. Och plötsligt kommer Singer in. Och får syn på mig. Och han bara, fuck, det är Ace med mig. Jag bara, vad coolt. För den här Tobias, hans största idol i Ace Frehley. Fan vad ballt. Så jag går ut på trottoaren, går fram till Ace. Han står med sin dåvarande tjej Wendy. Som har skrivit en bok. Ja, just. Där den här historien är med. Så jag går fram och snackar med Ace. För jag träffar honom massa gånger. Och bla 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 bla. Han står typ i en korvmoj eller någonting. Och då säger han till den här tjejen. Typ, do you believe this motherfucker kommer att störa mig när jag står här och äter korv. Och jag hade tagit några bärs och det brann i huvudet på mig. Va? Och jag bara, vem fan tror du att du är, din jävla idiot? Alltså, försvinner han så slår jag ihjäl det. Och han liksom, get the car. Så hon springer och hämtar bilen och han hoppar in och det blårök bort liksom. Tråkigt är att den här Tobias ser ju allt det här. Ja. Att jag står och skäller ut hans största idol. Så han pratar inte med mig på flera dagar. Han var väldigt surt. Men hade jag begått en död? Ja, men hade jag tyst, hade jag Ace gått in på den här krogen och Tobias kan vi kunna hängt med han och sådär va. Men han var lite skraj där, Ace. Han drog som en avlöning alltså. Var det ditt ego som brann där? Nej, men jag tycker inte han beter sig som ett jävla arsle liksom. Men var det här? Det var 98. Kom att störa mig när jag käkade en korv liksom. Det var bara vi liksom. Han skulle vara ball åt de här tjejen. Men hon skriver om det i sin bok. Hon gjorde den här boken. Vad heter hon? Wendy? Ja, jag vet vilken du menar. Det är en bild på henne när hon sminkas som Ace halva. Och så gudrosient. Ja, om man läser boken. Jag menar, hon hade knappt luktat på en lättöl när hon träffade Ace. Och när de gjorde slut så gick hon på heroin. Ja, det är inte bra det där. Det är ett Ace i ett nötskal liksom. Men hon tar ju upp det här, hela den grejen. Och är på min sida. Det är lite kul när man läser att hon tyckte också att han betedde sig som ett as. Vill man avfärda så kan man ju göra det på ett snyggare sätt. Man kan alltid vara trevlig. Ja, man kan avfärda. Ursäkta, kan jag bara få vara lite solo här då? Ja. Men liksom vara sådär überdryg alltså.
Sen hade man ju druckit en bärs men jag tyckte det var helt Men obefogat. träffar man en KISS-medlem vid fel tidpunkt, då är de inte så här, kul, alltså det blir skrattat med mig. Speciellt Peter Ace. Peter. De gillar inte fans, så är det. De har sagt att de gör det för pengarna, punkt slut. Folk kommer bli galna nu. De gör det för pengarna, de har sagt det. Hatar att skriva autografer, hatar så... Fast Peter är ju upp på äldre dag. Och så är det. Han är blivit snällare nu på äldre dag sen. Var det förmodligen när kamerorna är på. Jag har aldrig träffat en trevlig Peter Criss utan kameror som är riktade mot dem. Var det 95 vi var i Köpenhamn? Och Peter var där. Otroligt. Maken till otrevlig person har jag inte träffat på. Så det snackar om att han gör det för pengar. Han är bara... Han var inte... Det där turnén vet jag att Alex Bergdahl tar upp i en av sina poddar. Och där var det liksom dagsform på Peter Criss, som han berättade. Och i QJ-bussen som rök som bara den. Ja. Inte från avgasröret, men... Där Ace året därpå, han var trevlig, men han var ju hög som ett ljus. Han var ju somna under skidsigneringen. Ja, han var superna. Man kunde inte uppta. Somna under skidsigneringen. Han var ju så jävla påtänd. Jaha. Så rätt som det är så bara ställde han sig upp så här och så bara boom, in till muggen liksom. Och så gjorde han väl någonting sånt. Och så kom han tillbaka. Det var lite... Det var för... Var är vi i tiden ungefär? Det var väl... men det måste... Var det 94 med Peter och 95? Ja, så var det. Det är precis innan åsiktsföreningen. Ja, så att han ryckte upp sig och kunde genomföra då fem år med Kissen. Efter det vrak man såg som Ace var då 95. Det tänkte man, han är ju slut. Han lever ju inte nästa år, tänkte man ju då. Ja, men han satt på scenen och de pratade. Alltså det var... Man mådde dåligt. Så det var inte kul. Så att faktum är att de 2 resorna ner till Köpenhamn då får träffa gamla idoler, gamla hjältar. Man hade en fadd smak i munnen efter. Ja, det var ingen... Båda gångerna. Det var inte roligt alltså. Så att just när de kliver in i rollen som Kiss, då representerar de ju Kiss. Och Apologin skulle ju bli vansinniga om de inte skötte sig och har tungan i rätt mun, vill jag på säga. Men som egna fritänkande varelser var de mycket kloka. Det är trevliga med. Jag kommer ihåg Peter, någon la fram en skiva och han bara kastade den. Kastade den. Det här skriver jag inte på, bara skickade den. Man fick betala, jag kommer inte ihåg vad vi fick betala, för att få en bild signerad. Och kom man med 2. Det var redan 95. Ja, då hade det var ju business för dem. En signatur, 100 spänn eller vad det var. Jag kommer inte ihåg. Men då tänkte jag, det här är förnedrande. Jag tänker inte betala en spänn till dig när du såg 3. Han var fruktansvärd. Ja. Hur många var det på de där evenemangen? Kommer ni ihåg det? Det var ju där på Pumpehuset. Det var 500. Ja, något sånt där. Det var ju rätt pistat med folk. Och det var ju roligt. Men ja. Bilden på oss. Ja, vi har lackerat i bussresa. Alltså, det var en rolig bussresa. Det som var kul var ju att träffa, för att sitta och snacka med likasinnade sen. Att träffa Lisa Peter, det var... Ja, det går ju rykten om att du är väldigt duktig på att göra sådana här bussresor och hålla låda. Hålla låda är bra. Ja, har du tänkt på att göra sådana här chartervärld någon gång? För det har du ryktet sagt att du gjorde till Norge. Ja, det var ju magiskt. Ja, det är låda hela vägen. Ja, han är synonymt med att hålla låda. Speciellt om du har lite rörsut i det. Men det blir inte tätt här. Men det stämmer. Det stämmer. Och det är likadant med någon annan. Man pratar med att jag har faktiskt varit lite så här fundersam på, ska jag ha en podd med Johan? Kommer jag få en syl i vädret? Jag får kämpa här lite grann. Men jag lugnade dig och sa, jag är ju nykter. Det kommer inte vara något problem. Men ni leder ju in honom på hans ämne lite grann, så att det blir ändå Johan liksom world så. Jag har åkt till Enster. Jag kommer ihåg Hammersmith när han spelade där 87 år. Ringde ni och sa, ska du med? Nej, jag har matteprov. Ja, jag gick. Ja, det gick inte att spita iväg till London mitt i veckan. Så där. Det var Solan då? Tror jag. 88 måste vara högskola. Nej, gymnasiet var det för mig. Jag gick nog 3:an gymnasiet, tror jag då. På det 3:e året? Det var 3:e året gymnasiet. Så det var inte bara att skippa skolan för att Ace råkade vara i närheten. Jag är ordningsman, vet du, men
plikten framför allt. Men i alla fall, jag hade efter den konserten så kände jag samma sak när jag såg det där vraket på scenen. Att han mådde inte bra efteråt. Man såg fram emot att se Ace live med Fraser Comets, men efter konserten man bara... Men konserten var väl bra? Han var så trasig. Var han så trasig? Ja, han var... Jag menar, det som är släppt officiellt låter ju jättebra, men det är ju fixat och donat. Nu vet inte jag vad ni tycker om Fraser Comet-plattorna. Ni har säkert pratat om det. Second Sighting-plattan, det är en trasig platta. Det är bara... Det är bra. Men det är en dag låt och det är Todd Howarth soloskiva. Ja, det är det. Det heter de. Varför känner jag igen det här? Håller med oss här. För det har vi... Sen revanschen med Trouble Walking var ju rätt skön. När den kom, då bara... Det första Fraser Comet tycker jag är fantastiskt. Första älskar Trouble Walking. Den på den. Ja, men nej, jag tycker... Den håller inte riktigt på baksidan. Men folk gillar inte Dolls eller vad det heter. Jag älskar den. Ja, jag vet bara den. Vi är helt... Men Todd har ju skrivit ruskigt mycket bra låtar. Vad heter den här balladliknande... It's Over Now. It's Over Now som de gjorde video på. Den videon gjorde de ju på Hammersmith 87. Men det är ju inte Fraser Comet. Nej, låten är ju magisk. Låten kan vara magisk. Men det är fel att Jag tycker inte att den är magisk. Jag tycker det är pinsamt. Men då, för du är ju inte känd för din musiksmak. Jo, jag är inte känd för det. Det är därför man inte har boföljt som vi ska vara vänner. Det var länge sedan ni träffade. man kan tycka olika. Men då var jag ju så besviken på hela att fatta. Och så It's Over Now. Det är någon form av hit. Jag förstår ingenting. Det är en hitlåt och jag var med när de spelade in med Men det är inte för en Ace. Absolut. Men problemet var ju Ace. Han dök ju inte upp. Och skivbolaget sa, ni har kontrakt, ni måste göra en skiva. Och vad gjorde de då? Ja, vem skriver bra låtar? Todd skriver låtar. Ja, bra. Kör bara. För att Ace, han brydde sig inte. Nej, då, det märkte man går igenom. Ja, så det är alltid hans fel. Det intressanta är att vi har ju lyssnat igenom de här plattorna ganska nyligen. Och jag själv måste säga att jag blev förvånad över vad jag tyckte då jämfört med vad jag tycker nu. Och därför är det så intressant att höra era kommentarer. Och jag tror, det visar jag, men att ni inte har lyssnat på dem på sista tiden. Det var väldigt länge sedan, men ska jag lyssna på någonting, då lyssnar jag mest bara på den första. Men vi har ju gått igenom, Marco, jag och Daniel. Då har de åldrats. Första är helt okej, andra inte alls. Trouble Walking är ett lyft igen. Och ska man vara lite ärlig så är det nog bättre än den första Fraser Comet-skivan. Trouble Walking. Jo då, det är det du minns där. Det är en låt som lyfter hela plattan. Nej. Jag gillar första plattan också. Jag tycker Trouble Walking och första Fraser Comet, de är likvärdiga faktiskt. Jag gillar båda. Men just Det här är där vi placerar. just den här dippen emellan är ju obegriplig. Ja, det kanske inte var så obegripligt, men då man hade såna höga förväntningar. Men vad fan är detta? Ursäkta att nu börjar prata om det här igen. Men sen har ju hans låtskrivare även på senaste åren varit väldigt mycket upp och ner. Men en sak här, vi har ju precis, Daniel, jag och Bernt, vi har ju gått igenom här Cat One. Lite Chris, och ni var ju där vid punkhuset. Hörde han den skivan där? Sa han någonting om EPn? När har den? 94. Nej, jag har ingen minne av det. EPn ska ha kommit året innan. 93 tror jag. Sen gjorde det, eller? Jag med tänkte att den kom upp överhuvudtaget. Alltså var det en försäljningskatastrof. Ja, det var det. Alla hans skivor har varit. Det var väl på sådana små independent-bolag, ingen marknadsföring överhuvudtaget. Och dessutom så de få gånger jag lyssnar på en så undrar, är det här musik som någon vill lyssna på? Ja, det fick då. Ja, det finns någon Moon Over Broccoli eller vad den heter. Men det är de som låter lite som hans första soloskiva. Men nej, det där var inte någonting. Den står i samlingen, men den har inte... Lever Ace då? Det har varit lite si och så. Mycket si och så. Jag har en fråga då, vidare. Jag har en fråga. Anamel. Vi har inte kommit. Jag har ju hört den. Det är en låt där som heter Djingis Khan. Magiskt bra. Den kommer inte... Instrumental. Halvinstrumental. Anton fick på trummor. Det är det bästa han har gjort sen
Men när Anton Fink är med så är det bra. När du säger Anomaly, jag kommer ihåg var jag köpte den någonstans. För det gick inte att få tag på överhuvudtaget. Jag besökte Heavy Sound när de hade flyttat från högst upp på Regeringsgatan och sen till den lilla butiken som de hade kvar. Och jag var så jävla chockad över att det första som jag ser är inte Ace Frehley-skivan, utan det är bögporr. I parti och minut. Det var Heavy Sound sålde efter de hade flyttat. Och Bernt bara Gå in på det här ämnet nu igen. Det tror jag att det är dags. Och sen, livet det jag då. Jag tror att ena var på Marsklandsgatan den sista. De hade precis vid brofästet. Ja. Ja. Men i alla fall, Då var det inte bögporr. Det var ju skivor. Fan hittade du det? det stod en hel jävla radda mitt på disken. Det gick inte att... Du sökte efter det? Nej, för fan. Sökte det. Jag köper hem och börjar ta Utan, vad jag ville säga det var att den var svår att få tag på. Och där dog ungefär Heavy Sound som butik. Jag känner på något sätt att om de fortfarande lever så borde vi göra det. Nej, det är en fin restaurang. Så den är borta sen. Ja, men det vet jag. Vi till och med varit där och försökt att hitta... De hade mycket bra på Heavy Sound. Ja, fast det var inte min favorit. Jag hade Sankt Eriksgatan och sen Görsgårdsbacken. Men vi som inte hade råd att köpa Kiss Japan-pressade plattor, vi gick ju på Heavy Sound och bara fick hålla i dem. Titta på de här jävla obina och småfnissa över översättningar på texterna och sånt där. Den har du tappat bort våra gäster. Ja, jag bläddrar i böckerna. Nej, men jag tänkte vi skulle hitta någonting att prata om vi är snart. Jag tänkte att vi var klara för den här. Det kan vi. Ja, för att vi har ju pratat Kihlberg och du sa ja, det låter jättebra att vi skulle göra flera program lite då och då. Ja, det kommer inte jag ihåg, men det blir säkert bra. Men det hörde inte du. Vi ska göra det ute på Åkersberga nästa gång. Just det, det har jag hört. Hur har det? Vi får åka dit nästa gång. Nej, så kör vi. Vem har mest kissaker? Ja, du hade ju ditt förråd där du hade mest. Jag kan inte plocka fram. Men Johan Silberg har ju sålt det mest. Nej, jag har inte sålt det mesta, men jag har sålt ganska mycket. Gick det bra på skivmässan sen? Ja, det är hyfsat. Där var det den bra. Och därför, ja, kul att ha såna här skivor hemma. Nej, men jag har otroligt mycket kvar. Jag är unga och friska ut. Ja. Ska vi avsluta samtalet? Jag tänkte inte ta upp det, men det är en kul grej bara så här. Kiss är ju, alltså kissarna är ju de största samlarna i världen. Ja. Och det finns ju mycket att samla på. Jag körde i somras, som ni kommer ihåg, jag körde upp ett hus. Ja, det kommer jag ihåg. Du marknadsförde det stenhårt att du skulle man kunna ringa så kommer man dit. Ja, och jag vet att Kiss-fans samlar ju så in och helsike. Så att jag körde hela juli och utökat hela augusti. Hur många kom? 5.
Nej, det är inte bara en. En pers. Som åkte från Göteborg, stannade Från Göte? stannade 4 timmar och så åkte han tillbaka. Hittade han? Och det är ändå just det är 1 timme från Stockholm city. Ja. Men hittade han då? Ja, han köpte mycket. Han köpte mycket. Han köpte otroligt mycket. Men finns det någonting kvar för oss? Massor. Hur mycket som helst. Men Alltså jag har samlat sedan 75. 50 år samlande. Hallå. ja, men jag tycker du har sålt så jävla mycket. Jag förstår hur mycket jag har. Johan, jag måste fråga dig. Varenda gång som man tar bilder på dig för tiden så är det, du är i mitten och så är det Gene Simmons fåtöljer tänkte jag säga. Så är det Gene Simmons stövlar på höger och vänster sida om dig. Du har aldrig tänkt på Bernt att det är samma bild hela tiden? Det är faktiskt som så här, jag har träffat honom live och då är det ingen bild. Men det är samma... Varför säger jag fåtöljer för? Det är inte fåtöljer. Utan stövlar. Yes. Är de så dyra så att de kommer aldrig bli sålda? Är det... Jag var på skivmässan för dryg vecka sedan. Ja. Då hade jag jeans 77 dojor. De är sålda. De är det? De är sålda. Och sen är det jeans unmasked 80 dojor. Ja. De ska jag ha kvar. Du vill ha kvar folieskor? Så här är det. Jag har en helt ny plan. Jag har samlat i nästan 50 år. Nu ska jag nästan allt bort. Nu har jag nischat mig. Så nu samlar jag bara på sånt som har typ med 9 oktober 1980 att göra. Ja, 9 oktober, det betyder alltså ett par dagar innan konserten i Stockholm. Nej, exakt samma dag. Samma kväll. Ja, men vänta, jag vet varför. Vi har pratat om det här. Vänta Johan. Det finns en intervju som jag gjort med Johan som är minst en halvtimme lång, som inte är sänd. Den innehåller så mycket gottis, saker som Johan har glömt bort att han har sagt. Jag kommer inte ens ihåg att jag gjort det. Men så har du inte släppt ut den? Och sitter du bara och kollar på den själv? Och... Ja. Då går vi vidare från där. Då förstår vi vad han har hittat på marknaden. Istället för att samla då, så då, nu har jag Pauls gitarr från Eriksdalshallen, plektrum, jeans, dojor passar fint. Jag håller mig liksom till en vecka Kiss-liv istället för 50 år. Så att när vi kommer ut till dig här nu och så skakar vi hand på det. Så blir det nu i sommar. Nej, Marcus sagt. Ja, nej, nu har vi skakat hand på det. Så nu blir det, ja, ska jag vara med? Ja, du ska vara med. Vi skakar hand med dig. Sen vad ska du säga? Då får vi sitta i din nostalgihörna med 80-tals absolutstrand. Inte bara från 80-talet. Jag har ju mycket grejer. Nej, men du kan ju göra det fint tills dess. Det är fint. Ja. Men nu kommer det. Ja. Att du kan inte. Du berättade i den här intervjun om vad som hände när du hade köpt Kiss-grejer innan du gick in på konserten och vad som hände med Kiss-grejer. Men det har han ju berättat för många. Ja, på Eriksdalshallen. Ja. Men det var ju så trångt så allting var ju förstört. Ja. Och då förstår jag helt plötsligt varför den 9 oktober är så himla viktig. Därför att allting som du hade sett fram emot förstördes innan du gick in. Innan jag kom in på dörren. Jag lyckades behålla turnéhäftet, men halsduk. Jag köpte något sådana här klistermärken man kunde stryka på. Ja. Kiss-logga i sådana här glänser. Bara skrep. För att man stod ju så här packad som sill när man skulle. Det var ju så jävla trångt. Och jag hade min påse så här med allting jag hade köpt. Och så plötsligt så bara. Ja, man kunde ju sätta upp benen och så hängde man i luften. Och så kom jag på, fan nu är vi bara 2 meter från dörren. Jag måste ta upp biljetten som ligger i påsen. Och det tog säkert en kvart liksom att få upp den här och allting. Och till slut fick jag tag i biljetten. Men Hade du inte med biljetten i mobilen på det? fanns inte. Så att när jag fick upp lyckligtvis biljetten då. Men allt andra som var i påsen, det bara ner och försvann. Och det gick inte. Det var katastrof. Men jag tycker vi stänger här nu. Vi stänger butiken. Och så vi återseende. Vi stänger butiken här nu. Titta. Ja. Så en cliffhanger. Inte bara. Men vad ska vi ha för Nej, men det blir att vi ska vara där ute. Var var det någonstans? Vad har jag lovat bort med någonstans? Just det. Och herregud, vi ska till... Jag kommer en cliffhanger. Tillbaks till dina fantasier som du håller på med och ska på spölet. Lyssna på den här nu. Helt ny. En ny podd. Bernt talar ut. Vill du med att vi ska göra en sån? Ja, bara ni två. För han behöver ju en terapeut och du sitter ju där.
Varför ska jag bli drabbad utav det här? Ja, men det var det jag kunde säga, prata ut, han släpper sina fantasier. Ska spela in det här. Vi kan köra det ändå. Varför ska jag behandla Bernt? Vad är det här? Åh herregud. Nu tackar vi för oss på det spåret.